Nu är inspelningen igång. Då ska vi göra så här. Det är jubileum idag. 5 år har vi hållit på med SSMV och ni är hjärtligt välkomna till direktsändningen eller om ni sitter och tittar på inspelningen i efterhand. Lite pirrigt för mig idag. Dels ska vi göra en lång sändning och dels att vi faktiskt höll på så här länge som vi gjorde. Och vi har inga planer på att sluta. Så jag hoppas med er hjälp att vi fortsätter att köra SSMV under många år till. Utifrån då hur situationen i medieanvändningen utvecklas och vad det blir av det här. Det är ju en form av kontinuerlig fortbildning för oss alla där vi delar erfarenheter med varandra. Det är roligt att så pass många är här. Jag förväntar mig faktiskt att det blir ytterligare några stycken till och att det ramlar in folk under resan här under dagen. Vi håller ju på 2 timmar så det kan ju hända att man inte hinner vara med alldeles från början. Men vi hoppas att det är att folk kommer. Ni som bara heter gäst, ni kan förvisso få fortsätta heta bara gäst. Men om ni istället vill heta någonting mer personligt så kan vi lösa det. Om ni går upp i attendee-listan, alltså deltagarlistan, högst upp till höger så finns det några små streck så här och en liten nedåtpil. Klickar man där så öppnas en meny och där hittar man Edit My Info. Och då kan jag säga till alla andra också att det här spelas in och kommer spridas sen. Det kommer ligga tillgängligt via YouTube, men det kommer också via då vårt publicerings eller vårt konferenssystem. Och länkarna kommer spridas. Så är det på det viset att det inte känns helt okej för er. Då kan ni ändra ert namn till Kalanka eller någonting annat. Så att ni är med mer inkognito. Och det kan ju då vara en orsak att fortsätta heta gäst om man tycker att en gäst är det man vill heta. Så är det. Jonas Moritzson är med. Roligt att se dig här. En av dem som faktiskt var med i upprinnelsen av SSMV och diskuterade fram till att vad det här vi skulle göra. Vi kommer tillbaka till det sen, men roligt att du är här. Knyter tillbaka till vår historia, vår långa historia. Det är vi och Karl den XII. Det fortsätter att rasa in folk. Så vi fortsätter att prata lite till här innan vi sätter igång. Vi har flera gäster. Vi ska börja med att prata med Sveriges kommunikatörer, som vi faktiskt idag sitter hos i deras lilla bibliotek. Och om ljudet låter konstigt idag jämfört med hur det brukar låta så beror det på att jag inte har ett headset på mig. Headsetet är bra för micken hamnar nära munnen och det blir lite rumsljud. Men idag så sitter vi i ett gemensamt rum och har en bordsmikrofon istället som vi delar på. Så att därför blir det lite burkar. Jag hoppas att det är okej med er. Ni får skrika till, för vi kan flytta den här micken närmare den som pratar för tillfället. Om det är så att det hörs dåligt. Är det så att det hörs bra? Jag frågade en gång till, jag frågade så många gånger nu. Men är alla nöjda med ljudet? Eller huvuddelen nöjda med ljudet? Jajamensan, vad bra. Fint. Och jag syns och är lika vacker som vanligt. Det gläder mig. Vi ska prata med Sveriges kommunikatörer och diskutera lite det här med sociala medier och det innebär, vad det inneburit för kommunikationsyrket och för föreningen och kommunikatörerna i allmänhet. Vi har vår keynote, Britt Stakston, som strax är på ingång. Och som ska prata om vad sociala medier har inneburit. Vi ska försöka göra en liten tillbakablick och en liten framåtblick och se vad det blev av det här egentligen. Den här haussen som var för 5+ år sedan och var under några år. Vad blev det av det egentligen? Nu när det kanske har stabiliserats och blivit ett sätt att kommunicera bara. Det ska vi göra. Sen har vi också med oss några gamla gäster, gamla föreläsare som ska prata. Och
det blir roligt. Få en tillbakablick från deras praktik, vad de pratade om då och vad som har hänt för dem till idag. Bra. Frågan är om jag ska be Jeanette komma in. Vad härligt att jag hörs ända där ute. Det är bra. Så. Nu ska vi se. Ska jag sätta på din kamera här också? Nej. Titta. Så. Nu ska jag justa till kameran lite här. Svårt idag. Vad bra. Välkommen, Jeanette. Tack så hemskt mycket. Det är roligt att vara här på Sveriges Kommunikatörer och få göra det här för en gångs skull. Vi har ju hållit på 5 år, men det är första gången vi sitter här och pratar och sänder. Det får gärna bli fler gånger för Ja, mig. ja, Det är väldigt absolut. trevligt. Det är liksom så här studio här inne i biblioteket. Det känns lite rätt. Det känns lite... Jag tänkte man skulle kunna göra någon gång med när det finns, alltså i samband med något annat event Ja, här, just det. så skulle man kunna göra en Absolut. sändning som kopplar till någon fråga som är aktuell och man pratar. Få ett litet utbyte av gästerna. Det var roligt. Jo, jag tänkte att vi skulle prata lite om vad Sveriges kommunikatörer gör idag, vad sociala medier har inneburit för yrket och vad du vet om hur informatörerna, kommunikatörerna upplever det här. Men först lite, varför finns Sveriges kommunikatörer? Vad är det Ja, för någonting? Sveriges kommunikatörer har ju funnits sedan 1950, så vi är ju snart pensionär. Nu ska vi inte överdriva. Ja, nej, nej, just det, man måste ju jobba längre än Ja, precis. 65 nu, ja, just det, Jag är så det var. 50. Ja, just det. Hela poängen med den här föreningen är ju erfarenhetsutbyte. För att yrket förändras så fort. Förutsättningarna framför allt förändras så fort. Så ska man ha en sportslig överhuvudtaget så måste man lära av andra och varandra. Så det är liksom hela grunden i den här föreningen och en av anledningarna till att vi kom i kontakt för första gången när vi körde ett litet mentorprogram för drygt 5 år sedan där Jonas också var med. Som hette något så andligt som Våga sociala medier. Där man hade 5 mentorer som var bra på sociala medier och sen 5 stycken adepter som aldrig hade haft ett Facebook-konto. Och det här låter ju fullständigt som stenåldern. Det låter ju så antikt. Men det är bara 5 år sedan och på den vägen var det. Så att, och där har vi ju erfarenhetsutbytet igen. Liksom. Det är det som är hela poängen. Ja, det var nog 6 år sedan, något sånt där. Ja. Och jag minns att jag fick inbjudan av dig att vara med i det här och jag lite blygsamt sa att jag kan vara antingen adept eller mentor. Liksom. Det där var kul, jag vill vara med och jobba med det. Och sen så körde vi de här 5 personerna, jag blev mentor förresten. Sen körde de här 5 personerna och det var jättebra tror jag. Men vi insåg också att så fort vi gjorde något event om sociala medier så var det översökt. Det var fullt i lokalen. Vi insåg att det fanns en helt omättligt behov av information om det här. Och allting vi gjorde var i storstäderna. Nästan. Jag skulle nästan säga att allting var i storstäderna. Så att större delen av landet. Det var ett ganska odemokratiskt sätt att jobba. Man når inte utanför. Och då kom vi fram till i gruppen att men då kör vi en webbinarserie och ser hur det funkar. Och det har funkat ganska bra. Det får man väl absolut säga. Du har verkligen gjort det hela med den äran får man lov att säga. Hur upplever du att kommunikatörerna runt om i Sverige, du som träffar många, upplever eller har tagit det här med sociala medier? Har det jackat in bra i praktiken? Vad har det inneburit egentligen? Jag har ju världens bästa jobb. Jag får ju träffa väldigt många smarta människor. Och alla de här smarta människorna och kommunikatörerna, alltså det är ju som med alla andra förändringar. De är väldigt roliga och väldigt läskiga samtidigt. Men det det gjorde då för sådär för pass 5, 6, 7 år sedan, det var ju att akut trycka på det som vi har pratat om så himla länge, att kommunikation måste vara
en organisatorisk förmåga snarare än en funktion. Alltså en organisation måste ha liksom kommunikation i sitt DNA, mer eller mindre som egenskap, snarare än liksom lägga på det lite grann på slutet. Och det blev ju så tydligt när sociala medier kom, att det liksom inte längre gick att ha det som en liten sido- eller stödverksamhet, utan det var någonting som måste genomsyra en hel organisation. Och jag menar, nya organisationer idag, de är ju kommunikativa per definition. Det går ju liksom inte annars. Så att det satte verkligen fingret på det, och tror jag själv liksom flyttade fram kommunikationens position i organisationer på ett sätt som vi inte har sett förut. Har det här gjort organisationer mer kommunikativa? Att man har liksom tvingats ut och prata med kunder och andra aktörer? Ja, och en del har ju lyckats bättre med det än andra. Absolut. Så vet vi ju med att det är. Men absolut, det har det definitivt gjort. Jag har en fråga om du kan prata lite högre. Kan det Jaha, vara så förlåt. Att jag kan också göra så här. Jag tror jag kan höja volymen på oss. Vänta, ska se. Jag tror det. Nu har jag höjt lite grann. Jeanette, säg någonting. Ska se. Jag säger någonting och så kollar vi ifall chatten hör det bra. Ska jag se. Bättre. Bra. Jag kan också flytta den här. Jag är så timid och anspråkslös. Ja, så är det. Ja. Jag vågar inte ställa den på tangenten. Jag kan ställa den där. Det är väldigt nära dig och lite längre från mig. Jag har en något stark röst. Vi mixar genom att flytta mikrofonen. Organisationer blir mer kommunikativa. För yrket. Alltså för, jag menar, var man en kommunikatör som har jobbat med kommunikation. Duktig skribent ofta. Får man säga att kommunikatörer ofta har varit. Och så rasar det här med sociala medier över en. Som ju är ett ganska, som är ju ett annorlunda förhållningssätt än hur man har jobbat traditionellt länge tillbaka i tiden. Har det här varit svårt för yrket? Jag tror att folk känner sig upplevt som en svår resa. Jag förstår hur du tänker. Frågan svår kan också gå till fråga. Också. Ja, det skulle vara jätteintressant att höra vad de vill säga nu. Någon försöker ge mig ett meddelande. Ditt lösen. Jag ber om ursäkt. Ja, jag har urloggat i. Jag har loggat ur mig. Vad konstigt. Ja. Vi får fixa det sen. Ja, jag tror de hör oss i alla fall. Ja, precis. Ja, det är en jättebra fråga. Jag tror initialt kanske att det var lite svårt, för man blir så osäker. Och det sista man vill är att vara osäker, för då tror organisationen att man inte vet vad man håller på med. Och det är ju alltid jobbigt. Men som liksom kommunikationsform så tror jag att det var förlösande. För helt plötsligt så kunde man få den där omedelbara feedbacken som man så länge har önskat och som man så länge har velat ha och som liksom är så lätt att jobba med. Så att liksom som kommunikationsform så tror jag att det var ett lyft. För det är så man egentligen vill att kommunikation ska funka. Men det är klart att man alltid är osäker i början. Hur ska man inte? Och det är jobbigt helt enkelt att inte ha på fötterna ordentligt. Men som jag brukar säga, tryck på alla knappar och se vad som händer. Ja, det finns ju inte rent tekniska att hantera det. Men också det här att du faktiskt sitter framför alla dina kunder hela tiden. Och hitta den här gränsen. Hur kommunikativ ska jag vara? Hur mycket ska jag vara ute? Och det finns ju, fanns ju en del dikeskörningar där också initialt. Och fortfarande, såklart. Men samtidigt som jag tycker man kan vara ganska förlåtande mot sig själv. På så vis. Det löser sig. Precis. Nej, jag tror också det. Alltså, och jag tror att det kanske... eftersom det finns där och vi måste erövra det, så kan vi inte göra det med mindre än att vi faktiskt är ute och jobbar med det. Och att vi att tillåtas att göra fel. Att det är också lite grann så. När vi har ju talat buksfilm och vi har ju talat andra sätt att kommunicera. Där man liksom då... det inte behöver vara perfekt, utan det är samtalet, det som blir av det, som är det absolut viktigaste. Vi hade lite grann så
när desktop publishing-vågen kom där i slutet på 80-talet, att det var ju hemskt mycket dåliga trycksaker som produceras. Jag var en av dem. Det var roligt att leka med typsnitten. Ja. Men det slutade i, totalt sett fick vi kommunikatörer som förstod typografi och layout på ett annat sätt. Och det kanske innebar att man inte gjorde det själv. Man gick ut i byrån i alla fall. Men man fick också en uppdelning mellan prestigeproduktioner och bruksproduktioner. Alltså man, vissa saker, enklare saker gör vi själva därför att vi blir snabba, lättfotade. Vissa saker lämnar vi bort därför att det ska vara perfekt. Vi vill ha det snyggt. Men vi kan jobba med båda bitarna. Förut var det bara det ena. Det var svåra processer, all sån här produktion. Och då lämnar vi till processen. Men vilket gjorde att vi kunde inte göra det så. Nej. Och det gäller egentligen med alla kommunikationsformer idag som har blivit digitala. Vi ser vad de säger. Resan upplever jag lite svår för många organisationer. Just det. Ja, det där med kontroll på varumärket. Ja, precis, absolut. Slängt över bord för länge sedan. Det är samma myt som det här med balans i livet. Ja. Nej, men precis. Alltså, ibland så kanske man måste inte fokusera så mycket på kontrollen utan göra. Mm. Men det är klart. Man skulle ju också... Alltså, att inte, risken är ju då att man helt förlorar kontrollen. Mm. Det är inte heller meningen. Nej. Att det blir någon annan som... Eller det innebär att någon annan tar över. Och sen är ju frågan varumärke... har man någonsin haft kontroll? Det är någon form av process som vi formar tillsammans med kunder och samma saker. Vi fortsätter att läsa lite här. Det är, så att ni kommer med in också. Ledning såklart. Ja, ledning, absolut. Och förändring är alltid lite jobbig. Precis. Och det är ju så. Och det handlar ju också om att man är inte ensam i den här resan. Det är inte kommunikatören som bestämmer. Utan man måste... ha ledningen med och kanske också de andra alltså handläggarna eller de som jobbar med, som inte kommunicerar men som jobbar med produkter och så vidare. Och jag som kommer från myndighet vet ju att det väldigt lätt blir synen på att oj, det vi säger, det är så komplicerat så det går inte att göra begripligt. Och det har man ju också att kämpa med om man inte och in i min organisation i att vilja kommunicera och se möjligheterna som kommunikation kan ge. Jonas nämnde, Sundhult nämnde transparens där. Det jag funderar på är ju liksom så här, hur långt kan man dra transparensen? Förstår du hur jag tänker? Att liksom, vad kommer när man är fullt transparent, vad kommer sen? Vad är nästa? Eftersom vi ser transparens som en konkurrensfaktor. Att det är någonting som gör att man blir framgångsrik. När alla är transparenta, vad kommer sen? Nej, men absolut. Och sen, ja, det kanske, där kanske vi liksom, jag tror inte vi är fullt framme med transparensen. Det är mycket att göra fortfarande. Samtidigt som det måste finnas en gräns för att vi har sånt som är affärshemligheter, vi har saker som inte ska vara känt. Och jag vet inte om gränsen går där vi då kommunicerar eller pratar om att vi har en gräns. Jag tror inte gränsen går där vi tror att den går idag. Nej, så är det nog. Därför att de trodde att gränsen gick någon annanstans 1950 också. Och där, den gränsen skulle vi aldrig acceptera idag. Så att förmodligen så är gränsen mycket längre bort än vad vi tror. Absolut, det finns en förväntan av delaktighet idag. Det har nog utvecklingen... totalt sett, sociala medier förstås, men samhällsutvecklingen, den sociala medier har funnits, varit en bidragande orsak till att vi förväntar oss snabb respons från företag och myndigheter. Vi tycker inte det är okej att det dröjer flera veckor innan vi får svar. Vi förväntar oss att det finns en support på, eller när jag har något problem med min produkt, att jag kan chatta med dem eller ringa in dem eller få ett svar via någon Facebookgrupp. Och vi förväntar oss ärlighet att de berättar hur det ligger till och inte håller på hemligheter för oss som vi behöver. Så att, ja, nej, men transparens är viktigt. Och där kommer man ju tillbaka igen. Jag såg ju någon som hade skrivit på Metria, Hanna.
haft utmaningen att få folk att våga berätta och dela med sig av sin vardag på jobbet. Där kommer vi tillbaka liksom, att kunna visa på andra exempel där folk har gjort det och det har gått bra. Inget hemskt har hänt, inga vulkaner har haft utbrott, man blev inte mer ringd och så. Det är klart att för de som var lite först så att säga, Riksantikvarieämbetet bland annat var ju ute tydligt. Och det är klart, de hade ju så väldigt lite andra liksom, exempel att visa på. Det går bra, vi ordnar det här. Men de har i sin tur då fått vara exempel på för andra. Ja, vi hade ju ett exempel uppe i PSSMV för ett tag sedan. Värmlands länsstyrelse som har en Facebookgrupp om de stora rovdjuren. Vilket i praktik betyder varg. Då. Och jag som jobbar på Naturvårdsverket dagligdags kunde möjligtvis känna en viss fascination över att de vågade. När vi har frågor upp om vargar och vargjakt, då får vi en vakt i receptionen. Därför att då får vi en massa hot. Och det är frågor som är väldigt, väldigt känsliga, men man ändå vågar prata om de politiska känsligheterna. Som alla gjorde. Det var ganska imponerande. Och de lyckades dessutom bra med. Jag vet inte om det skulle funka överallt. Värmland är kanske lite så sett lite tunga, tror jag. Sen är det ju olika också i vilken tid man har gjort saker. Jag lyssnade på Rättviseförmedlingens Soraya Hashim som är ansvarig för deras digitala kommunikation. Och hon sa att hon var inte säker på att om de hade gjort samma sak idag, att det hade funkat så bra som det har gjort för dem. Utan hon trodde att det var väldigt mycket timing att de gjorde det precis när de gjorde det då 2010. Så att liksom mycket har ju med timing att göra lika mycket, alltså precis vart man når en kritisk massa som fortfarande är tillräckligt intresserad, alltså det finns så många parametrar där. Och det förändras hela tiden där, absolut. Timing är viktigt. Jonas skriver någonting här, jag tycker det är bra att idag man pratar om sociala medier, idag pratar vi mer om digital kommunikation, men det digitala finns mer i kärnverksamheten idag. Och idag drivs affärerna med stöd av digitala kanaler på ett helt annat sätt än för 5-6 år sedan. Och absolut. Det är intressant att det integrerar de digitala kanalerna och då blir också sociala medier mer naturligt. Det är svårt att skilja ut från den andra digitala kommunikationen. Och det kanske som var för 5 år sedan, det var ju det att det var något som stod vid sidan av. Vi har kommunikation och så har vi sociala medier på något sätt. Så att det var inte riktigt där. Just därför att det var lite konstigt och nytt och inte trodde på det. Och idag så är det, tänker jag mig, liksom en del av det. Så att du talar om sociala medier, för det finns ingen tydlig början och slut på vad det börjar någonting annat av det. Korrekt iakttagelse. Ja, precis. Vi har väl säkert anledning att komma tillbaka till det senare, tänker jag. Jag undrar om ska jag gå och titta efter Britt? Ja, jag funderar på om Britt har kommit eller om vi har hon inte kommit, då kan vi ju där kommer Britt. Vad bra. Nu skickar jag in. Ja, men vad bra. Vi tar in Britt. Vad bra. Tack så mycket. Hej Britt. Hej. Vill du ha dina slides? Ja, jag kan ta dina slides. Så. Tack. Jag ska sätta in den här. Nu går jag till andra datorn och fixar ordning. Det är så här blir när man så här nära sitter varandra. Original. Ja, absolut. Då ska vi gå till den där ska vi gå till. Så här brukar det inte vara annars, men nu sitter vi tillsammans och då blir det på det viset. Där har vi den. Och nu ska vi se. Den som heter ORI alltså. Ja. Laddar upp. Bra. Ja, vad kul att du kunde komma hit. Ja, det har jag sett fram emot. Jag har funderat på det många gånger om jag inte kunde få med dig. Och då fick vi det. Just den här dagen också.
Skoj! Ja, jätteroligt. Det är en speciell dag, vi firar 5 år. Mm. Och det är värt att göra någon tillbakablick och fundera på vad för resa vi har varit med om de här 5 åren. Mm. Och vad det totalt sett har inneburit. Mm. Och då tycker jag att det var jättepassande att få med dig här. Mm. Jag vet att jag har hört dig prata om det vid något tillfälle. Mm. Så, nu ska vi se vad folk säger här. De pratar med varandra. Mm. Det är bra. Det är jättebra att ni pratar med varandra. Det är syftet. Chatten är er, och i den mån ni inte har förstått än så är det bara att köra på i chatten. Det är perfekt. Ja, precis. Kommer de se mina slides? De kommer se mina slides. Och den uppladdar för tillfället. Ska vi se. Den håller på att jobba. Ja, det var väldigt osäkert. Ja, men nu så rullar det på. Ja. Jag vet inte, man kanske kan skylla på alla de här hackerattackerna som har varit. Mm. Jag var lite nervös nu inför det här att vi skulle drabbas av totalt internetbrist eller sånt där. Ja, det, apropå det här med att ha digital kunskap, helt enkelt. Hur viktigt det är, extremt viktigt på alla sätt och vis. Mm. Hej allihop! Åse, kanske. Åse. Gissar jag att det är. Kul. Ja. Vi är, jag vet inte hur många vi är riktigt. Så kan jag kolla. Vi gör så här. Så vi får veta hur många som faktiskt kikar på oss. Hej allihop! Det här ska bli jättekul. Jag tänkte spida igenom det som vi alla känner till. Men ibland kan det vara bra att påminna oss och så lite därifrån reflektera. Precis, absolut. Medan vi väntar ska jag, du kan ju få prata lite med dem. Ja, då kan jag vänta med. Jag ska lägga ut, om någon vill och har tillgång till länken, lägg gärna ut den på Twitter eller Facebook eller vad ni vill. För vi har gått om plats i seminariet, så det är bara att köra i så fall. Då ska vi se, hör ni Britt bra? Hör ni mig? Kan vi köra? Det hörs bra. Ja. Bra. Här har vi mikrofonen. Ja. Jag ställer en liten nära dig. Ja, jättebra. Jag ska stänga av min kamera och sen ska du få... Jag kommer vara fullt upptagen med att kolla på chatten istället för att prata. Ja, precis. Jag tänkte jag ska försöka ha koll på den. Ja. Ser jag det? Du har koll på den. Jag har koll på chatten. Men då kör vi, tycker jag. Ja, då kör vi. Tack så mycket. Himla kul. Jag kommer fokusera på den senaste tiden, men det är ju lite kul 2014 att faktiskt påminna oss om att det är 20 år sedan. Det var ett fantastiskt inslag på Vetenskapsradion som jag har puffat lite för tidigare i höstas, som heter Hur kommer man in på internet? Och det låter ju som att det var ett jättetöntigt inslag, men det är det inte alls. Det är faktiskt väldigt pedagogiskt om hur datorer talar med varandra och IP-nummerförklaring och så. Men det man lyfte fram då 1994, det är ju det fantastiska med att man kan nå 30 miljoner e-postanvändare över hela världen. Och jag tycker det är lite kul att ändå konstatera att i 2014 års svenskarna och internet så lyfter man ju bland annat upp e-postens starka roll. För visst har den en stor roll fortfarande. Och den växer ju bland annat i skolorna. Jag tror dock att det är ett trubbigt sätt att mäta att digitaliseringen i skolan börjar nå någon slags nivå. Men till och med de yngre använder ju e-posten allt oftare. Och visst är det lite det handlar om för oss som kommunikatörer, att ha förmågan att inte bara slänga ut allt som finns, utan att det handlar ju mycket om det som du och Jeanette pratade om innan, att få det integrerat i sin vardag helt enkelt. Men det här är en otrolig utveckling på de här 20 åren. Och det är ju inte bara de 5 senaste åren som har varit extremt spännande, utan det är ju från då när på något sätt internet kom in i vår vardag. Och om man då, här ska jag klicka vidare. Det här tycker jag är lite väldigt samtidstypiskt. Att reflektera över Time Magazine utser ju varje år årets person. Och 2006 när man valde att sätta just jaget på framsidan, då gestaltat med en stationär dator före läsplattor och före mobiler, så var det ju ett sätt att påminna oss 2006 om den informationstid vi lever i och kommunikationens roll. Och det är en fantastisk motivering som, om man har lyssnat på mig, vet man att jag gärna har med den när jag föreläser, för att den
summerar precis det vi fortfarande brottas med och fortfarande inte alltid lyckas implementera. Så om det här var 2006 så är det väl väldigt samtidstypiskt att vi sedan 2010 hittar Zuckerberg på omslaget. 2006 när man nämnde i nomineringen eller i den här beskrivningen av varför jaget var årets person så hade ju Facebook funnits i 2 år men nämndes inte utan det var MySpace som lyftes fram då som ett exempel på den här kollaborativa tjänsterna som fanns. Och 2011 har vi också en väldigt symbolisk bild som väl summerar en del av den här 5-åriga utvecklingen vi fokuserar på idag. Om vad det faktiskt betyder med den här ganska politiska tid där man har fått verktyg att uttrycka den också. Och det är klart att det här har påverkat oss alla som funderar över de här sakerna tillsammans här idag. Vår bransch har förändrats och påverkats utav det här. Och jag vill ju, om ni inte har gjort det, så lusläs förstås Svenskarna och internet. Det är ju alltid lite julafton. Och vad ser vi i år? Ja, då kan det ju vara värt bara att påminna oss om det här med hur mycket vi använder nätet till att söka fakta. Självklart. Det här med att vi läser tidningen, att det är en sån internet som spridare av traditionell nyhetsinformation också. Men där det intressanta är ju vår roll i den här nyhetsspridningen som ju för 5 år sedan fortfarande av traditionella medier inte alltid, av vissa bara, hade tagits på stort allvar. Är ju intressant att reflektera över. Men anledningen till att jag nämner den ens, det är ju det här som är lite skoj. Att om man tittar på Svenskarna internet så ser man ju att den viktigaste källan till information och till underhållning är ju faktiskt personliga kontakter. Och det tycker jag är lite skoj att ändå påminna oss om. Det är ju så att så fort vi pratar om virala kampanjer och så är inte det något som bara lever ett eget litet liv på internet. Utan det är ju människor som är bärare utav det. Och det är det stoff det ger till våra samtal, ofta digitalt. Men let's face it, inte ens vi som är så väldigt digitalt närvarande tillbringar ju den största delen av tiden på nätet. Det brukar bli ganska osunt. Vi behöver röra på oss, vi behöver umgås och vi gör det fortfarande. Det tycker jag är kul att det syns i undersökningen. Det som är spännande är ju att det här är första gången som personliga kontakter är först för både information och underhållning, precis som tidigare. Men nu är internet på andra plats för båda faktorerna. Och det stressar säkert tv-aktörer till exempel och så. Men det där är ju en absolut förändring som vi behöver förhålla oss till. Men vi ska inte glömma de personliga kontakterna. Även om det är så fantastiskt, men det ser vi ju här. Att vi kan ha det här mötet utan att alla finns i det fysiska rummet. Vi känner ju till det här. 92% är numera uppkopplade. Så var det inte för 5 år sedan. 68% av de här 92% som har tillgång till internet använder Facebook. Ökar 2%. Facebook är ju inte allt dött. Det frågar vi oss ju hela tiden. Det har ju bara blivit en starkare del i en infrastruktur att hantera logistiken i vår vardag helt enkelt. Har aldrig varit coolt, kommer aldrig vara coolt, men det är en infrastruktur som är jätterelevant. 19% använder Twitter, ökar lite grann, men det brottas i Sverige med den här höga inlärningströskeln. Det är fortfarande en plattform som inte har slagit igenom brett. Det är lite för svårt att ändå ta sig över där. Jag tycker det är kul att slänga in de 78% som är alltså Instagram för 12-15-åriga tjejer. Nu har ju killarna kommit ikapp det här året, men det är mest för att påminna oss om hur snabbt och hur stort en plattform kan ta plats. 28% är siffrorna för svenska befolkningen i stort. Och det där är en sån fingervisning om hur vi som kommunikatörer hela tiden behöver ha koll på det här och vara snabba med att förstå beteendeförändringarna. Ha en lust att närma oss nya plattformar och att inget vara för evigt. Ingen av dem vi nämner här liksom, att det är hela tiden en ständig utveckling. Om det inte blir infrastruktur av det som... Ja, precis. Men där kommer den ju också hela tiden prövas i relation till utvecklingen. Och Facebooks största problem nu är ju deras otydliga publicistik som de bedriver. Där det ändå görs ett urval, men vi inte vet riktigt hur och med vilka urvalsgrunder och så. Nu slängde jag upp en bild som många av oss känner igen från en period där vi faktiskt försökte liksom mappa in det vi såg 2010. Den här typen av kartor som ju då var jättebegripliga och är ju jätteroliga att reflektera över när vi bara i appsammanhang har en helt oöverblickbar
värld. Och det sätter väl fingret på vad mycket kommunikatören och digitala navigatörer behövs. Några som har en extra liten vilja att hela tiden ha koll på trender och förändringar och lust att testa. Och kanske inte alltid känna att man behöver testa allt själv, men att man har breda nätverk och en lust att nischa ner sig för att veta mer och förstå mer. Så. Det vi behöver idag, det är ju den här insikten om att det som är fönstret mot internet kommer över tid förändra sig, och att det inte är säkert att vi har samma fönster mot internet. Det som kanske för 5 år sedan kanske startade en internetresa med att gå in på aftonbladet.se eller någonting, är ju inte alls givet att det är så. För många är ju YouTube en självklart plattform. Det är ju den andra största sökmotorn och en väldigt naturlig plats för många att starta sin internetvistelse med på olika sätt och vis. Det här behöver man ju hela tiden vara väldigt lyhörd för och ha en insikt om att vara mycket tydligare nu med kanalvalsstrategier. Jag tycker vi de senaste 5 åren har tenderat att vara duktiga på att addera nya plattformar, men vara lite dåliga med att ta tillvara den unika kanalens styrkor och målgrupper och faktiskt våga gå smalt och våga vara mer nischad i vår kommunikation. Vidare då, vi tar en snabb recap. 2007, för då kan vi ändå säga att det började i Sverige. Facebook vet vi, gick ju från 40 000 till 1 miljon det året. På våren 40 000, 1 miljon i oktober. Betydde jättemycket, men vi såg ju det som har påverkat oss på en gång. Gräsrotsengagemang. Det här är från när man färgade Facebook orange för att stödja och visa sympati för det som skedde i Burma, men det var ju tidigt med konsumentuppror och var jättetydligt för företag att det här var en plattform som skulle komma att stressa dem i relation till en kundpåverkan som var möjlig. Och 2008, då var ju fortfarande inte Facebook anpassat för företagande, så den här nyväckta lusten som faktiskt Facebook brett skapade hos företag, för det var Facebook som visade vad sociala nätverk skulle kunna vara, för att det blev avdramatiserat när vi plötsligt hade våra vanliga identiteter och ett enkelt avgränsat användargränssnittet som var så enkelt och så. Men det man gjorde då, det var ju att gå till bloggen som ju också parallellt hade puttrat och hade varit stort inom techsektorn och inom även den här politiksektorn till exempel. Och vi hade ju redan avsatt en minister genom den medborgarjournalistik som Magnus Ljungqvist bedrev via sin blogg till exempel. Vi hade fått många exempel på hur bloggen var en sån fin plattform att berätta om sin vardag, och här tog ju livsstilsbloggandet nya steg, och framförallt företagsbloggandet som blev en faktor för varje kommunikatör att förhålla sig till. Om det hade varit mer i en privat och ur ett politiskt, tekniskt eller livsstilsengagemang och mode, så kom ju här nu också det generella företagsbloggandet. Så. Och 2009 vet vi ju att det var den här lilla fågeln som blev jätteakut att förhålla sig till som företag. Varenda kundtjänst var ju tvungen att ha Twitter. Och jag minns väl på den tiden när företag inte hade Twitter, så kunde de ju verkligen hamna i väldigt dålig dager när någonting hände och de inte fanns representerade där. Det var nog en ganska press på företag, särskilt om man tänker på hur pass få som ändå använde den tjänsten. Men vi såg ju direkt journalistikens förkärlek till Twitter, som ledde till att det var en plattform man gärna gick dit och efterfrågade. Och 2010, om vi raskar vidare, för det här är ju bekant, det är bara kul att påminna sig. Det här är ju en rolig bild, tagen på min tjock-tv hemma. Men var också en sån där faktiskt banbrytande som man kanske glömmer bort när man tycker att de traditionella medierna inte var så snabba och var så på. SVT och deras Facebook-sida för SVT Sport och det sätt hur de dunkade ut sin Twitter-närvaro och sin Facebook-närvaro. Och fick ju faktiskt också argumentera för att man gjorde det. Och då pratade man just i termen om att det var att betraktas strategiskt och som just en infrastruktur mer än att man gjorde reklam för specifika amerikanska plattformar.
gränsen gick ju vid att göra en jingle för Sveriges Radio. Det fick man inte göra. Liksom så här, check, gå med i Facebook jingle. Det var liksom, det blev lite för mycket reklam helt enkelt. Det här är också det året då vi fick se det legendariska när vi faktiskt såg Annika Lantz och Ebba von Sydow twittra ut sina kommentarer till Melodifestivalen i text-tv. Också taget på min tjock-tv. Det tycker jag är väldigt samtidsmarkering. Men jag tror ju det måste ha varit smått obegripligt när programledarna då refererade till att gå till text-tv för att titta på några tweets. För den som inte alls hade varit inne på den plattformen. Men det betydde mycket för folkbildningen kring att de här plattformarna finns och används. Kul att se och gav ju, tror jag, för SVT Sport massor med spännande insikter som har inspirerat vidare om vad det betyder att få en sån här nära läsardialog som, eller tittardialog som de kunde få. Och vi hade ju ett val. Och där vet ju att en enskild bloggpost kom att avgöra. Man kan ju påstå med fog att Emily Holmqvist bloggpost om sin mamma Annika faktiskt kostade alliansen majoriteten. Spännande var det ju att läsa och höra intervjun med Emily i våras i Sveriges Radio. Där hon säger att det var oväntat att jag som enskild individ kunde ha den här påverkan. Men det är ett tecken på att demokratin fungerar. Och visar också på kraften i nya media. Sen säger hon ju något som verkligen visar på kommunikationsbranschens unika position i det medielandskap vi lever i. Vem som helst med lite talang i formuleringarna kan få fram sitt budskap. Det är ju verkligen så att om du kan kommunikation och kan digital kommunikation så har du ett väldigt, väldigt försprång till att kunna påverka. Göra din röst hörd och också styra debatter. Och det är ju ett väldigt positivt perspektiv, så är det av godo. Men vi behöver ju vara källkritiska och inse att det här är kunskaper som också används av människor som kanske inte delar samma världsbild av vad som är gott. Vi är helt enkelt inte ens om vad som är gott och ont, med andra ord. Så. Och det är ju utmanande. 2011, då medborgarjournalistiken utvecklades, och jag tycker det är spännande att sånt som CNN jobbade tidigt med, iReport, nu har tagit nya kliv där man också vid sidan av de medborgarjournalister som anmäler sig till att vara en del av CNNs gräsrotsbevakning nu också jobbar väldigt mycket att dessutom addera allt som händer. Det har varit spännande att se hur man jobbat runt det som har hänt i Ferguson till exempel. Så att vi ser att de steg vi tog då det är ju inte så att vi har kastat ut dem hela tiden, utan vi har hela tiden byggt på, förfinat i takt med tiden. Och det här är ju ett sånt typiskt tecken som var tidigt då, fortfarande finns kvar och har utvecklats. Och sådana här exempel, här har vi det när de verkligen gör det, utvecklar det vidare. Den open story-konceptet som man gärna kan titta lite på. 2012, då, ja, det här är väl också väldigt samtidstypiskt ur ett Instagram-perspektiv. Den här typen av jättemedia-megaplattformar som Kim Kardashian och gänget är. Och mycket finns att säga om detta omslag med deras villiga försök att break the internet som vi har sett. Men framförallt har det varit spännande att se Instagram som plattform. Dels att det var på grund av de här Instagram-upploppen som jag själv var på plats och gav råd. Vilket var en oerhört intressant upplevelse att få träffa lärare och elever och diskutera om internets utveckling och är det så här det ska vara och ska vi bara acceptera sånt här. Och då var det också väldigt fint att kunna tipsa om Snapchat som precis var på gång men inte utbrett och som ju var en del av lösningen på ett problem för dem att se att tekniken också utvecklas i samklang med problem som blir uppenbara när bilder som skickas vidare i privata sammanhang sen missbrukas. Men det är Instagram och nätupploppen så att säga som mycket förstärktes av media men som ändå har satt fokus på en viktig fråga har ju lett till en väldigt levande och bra diskussion och en bra strategi för att hantera näthatet. Och det är ju kul att se hur bildutvecklandet har sett ut. Och här har jag lyft fram Boardwalk Empire som ett exempel på
på en tv-serie som också så är så spännande att se den community som bildas just på en plattform som Instagram, där man dels ur programperspektivet kan jobba så mycket med före, under, efter, men också det spännande pussel som är möjligt att lägga om du följer statisterna till Boardwalk Empire, och då kan du vara ahead of the game, liksom du kan ana vad som händer om man tittar i det svenska sändningsperspektivet om 3 säsonger, för att du ser vem som har blod på kläderna var i serien och så. Spännande hur de plattformarna utvecklar sig och också har blivit skrivna forum. Alltså det är jättemånga vackra skrivna berättelser och koncept som finns på Instagram. Det har ju gått från att vara ett rent bildmedium till att också bli mer beskrivna, kompletterar. Ja, just det. Alltså, som till exempel, vad heter det, Människor i New York? Eller, jag kommer till dem. Okay. Ja. För det är ju ett fantastiskt exempel. 2013 tog jag med dagsaktuella artikel som jag själv har skrivit på SVT Opinion om Snowden. Jag brukar gestalta den här sliden med en bild på Snowden. För nog lärde han viktiga saker 2013. Och vi ser ju i svenskarna internet till och med en Snowden-effekt. Alltså att för första gången på 10 år tror jag det är, så ser du en ökad oro för datainsamlingen. Och blir du specifik och frågar om Google och Facebook, så ja, då är man ännu mer orolig. Och det här har effekter på oss kommunikatörer. Det är en ansvarsboll som passas till oss. Att bara för att vi kan, ska vi kanske inte göra det. Och vi tror att det här är liksom bara frågan om NSA eller FRA eller någonting. Men det handlar också om att, jag såg bara Borås kommun gick väl ut med, de använde mobilerna till att ta hand om besöks, att räkna statistiken. Som man ju vanligtvis gör genom att fysiskt finnas på plats och se hur många besökare som går in på ett bibliotek. Och då tyckte man att det var alldeles ypperligt att använda GPS-funktionaliteten som ändå finns i telefonerna. Och är väldigt liksom, förstår inte vad som är skillnaden mellan att göra det fysiskt på det sättet eller att göra det via telefonen. Alltså vi har blivit mycket mer medvetna om det här, och vi har ett ansvar i kommunikationsbranschen att göra de konsekvensanalyser av den data som samlas in. Men bara för att vi kan är det absolut inte säkert att vi ska. Och vi behöver vara medvetna om att det finns en stor skepsis om vad händer med min data. Vi behöver vara, ni pratade om transparens, det är en av de sakerna vi verkligen behöver vara transparenta runt. Så 2014, då tycker jag att man måste lyfta liksom det här med event före, under, efter. Och jag tycker att när Filip och Fredrik körde sin 200:e podcast, den 100:e i Berwaldhallen och det 200:e i Globen, så är det väl väldigt samtidstypiskt. Att möta hela sin poddpublik, och på plats kunde du också köpa vinylplattor med deras bästa poddsändningar. Det säger väl en del om vår samtid. Och också kul att lyfta fram en ny plattform som har ju på något sätt blivit bloggens motsvarighet i det talade ordet. En plats för de djupare reflektionerna som vi fortfarande behöver. Och att vi ser att det finns ytterligheterna från de 140 tecknena till nördiga långa samtal. Och sen, ja, Beacons vet vi att det här är spännande vad som händer med det faktum att vi faktiskt har med oss mobilen hela tiden och den tjänstutveckling som sker kopplat till det. Och blir ju viktigt kopplat till det innan datainsamlingen som sker. Man måste ju förstås nämna det här faktumet att hur man så stoltserar Micke Kasanovic Facebook-status när han har implanterat chippet i sin hand. Och även om det finns väldigt mycket samtidslustigt över det. Det här har vi gjort på katter och hundar länge. Så finns det ändå, det är jätteintressant kopplat till integritets- och dataövervakningsperspektiven. Det är jätteintressant i relation till hur vi faktiskt vill ha tekniken väldigt nära in på oss. Och vad betyder det för den kommande tjänstutvecklingen och så. Det är en spännande uppgift för kommunikatörer. Och sammantaget kan man ju säga att det finns någonting väldigt spännande när vi idag har en utveckling som har gått från de här
30 miljoner inte e-postanvändarna 1994 till 3 miljarder sammankopplade personer. Här gestaltade med Facebook från 2010, men att det betyder någonting. Och det är det, den speglingen vi ser. När vi ser sånt som ni var inne på, rättviseförmedlingen till exempel. Alltså det finns en möjlighet att förändra saker och ting. Som man som individ upplever. Förändringsviljan är väldigt stark. Och kan du kommunikation och har en självkänsla nog. Och kan de digitala verktygen så kommer du. Det går väldigt snabbt mellan tanke och handling idag på ett spännande sätt. Och då kan man ju fråga sig. Alltså termer som business to business och business to consumer. Det är väl säkerligen mer relevant att konstatera att vi är människor. Och det behöver vi påminna oss om. Och det är därför den första sliden nästan en av de personliga kontakterna. Och att vi är ju människor som bara utnyttjar tekniken. Och det tycker jag fortfarande ibland är att när vi pratar om de här sakerna så är det som två skilda spår. Och som jag tror fortfarande påverkar utvecklingen hos vissa företag. Det här behöver vi ju förstå. Att all kommunikation tas emot av någon som sedan kombinerar det med sina tidigare erfarenheter. Mixar det samman och skapar och återskapar något nytt som man sedan distribuerar vidare. Det här är fortfarande en fråga att knäcka för vissa företag, att förvalta det väl. Och kliva bort från att vara sändare till att se hur många mottagarinitiativ som görs idag. Att det är mycket mer det än att det finns en sändare. Att det är så väldigt, väldigt många. Om jag ska lyfta fram en så här typiskt exempel på hur man faktiskt kan förvalta det att se den här nya distributionskraften. Så är det kul att se det Aftonbladet Debatt gjorde med den första online producerade partiledardebatten. Expressen var ju någon dag senare. När Aftonbladet valde att göra det här så följdes det upp dagen efter med ett sms till oss som hade varit på plats. Stort tack för att du var med och skapade tv-historia. Responsen på sändningen har varit överväldigande. 314 000 tweets startade strömmar och 17 000 tweets. Ett gott betyg. Twitter Census och fantastiska Hampus Brynolf servar oss ju hela tiden med talande grafer över vad som händer i vårt cyberspaceade Twitter-mål. Och det här är en typisk klusterbildning som vi ser nu för en vanlig partiledardebatt. Journalister och politiker pratar med varandra. Och nog 17 har Aftonbladet förstått något när man har det här resultatet på just sin partiledardebatt. Mm. Är ju förstås klockrent helt rätt. Har att göra med att man strategiskt den debatten sände samtidigt som övergången när fotbollsfönstret var öppet där. Så att man har naturligt jättemycket trafik till sidan. Och man låter de sportprofilerna puffa för partiledardebatten. De var till och med med som medsnackare emellanåt liksom. Erik Niva och Robert Laul var där och var en del av den politiksändningen också. Det vill säga att man blev ambassadörer och distributörer vidare av innehållet och man lyckades ju, ser man ju på den här typen av siffror. Mm. Och vi behöver ju påminna oss också, apropå det här med e-posten och att all kommunikation inte är öppen längre, apropå vad vi ser nu framöver, den nischade kommunikationen vi redan har upptäckt med nya, mycket mer nischade plattformar och så, eller att vi just använder e-post eller meddelandefunktionen på Facebook för att tipsa varandra om saker som vi har berörts av på nätet på olika sätt och vis. Och vi behöver förstå delningslogiken. Varför delar vi? Det är inte bara katter och det är inte bara underhållning. Utan vi gör det för att också dela med oss värdefullt underhållande material. Hålla relationer vid liv. Istället för att ringa till tre personer kväll eller vad man har med för. Så en statusuppdatering informerar människor. Och att vi tycker om att sprida budskap om sånt som intresserar oss och att vi också vill vara en del av ett sammanhang. Det finns ju så här fantastisk forskning på att de som inte får sin ett gäng på Harvard som de tittar på, halva klassen fick sina Facebook-statusar gillade och halva inte. Och den som inte får någon interaktion känner ju att man befinner sig i ett vakuum. Man är inte en del av ett sammanhang. Och det missar ju fortfarande alldeles för många företag att faktiskt feedbacka tillbaka och se att det här gilla i sin enkelhet på Facebook att gilla en kommentar eller att fånga upp den och kommentera är just att visa och göra att man blir sedd. Det är fortfarande något som
missas alldeles för mycket. Jag var inne på den här förändringsviljan. Jag hoppar över det här. Det här är ju några fantastiska exempel på hur det ser ut och faktiskt handlar om att råka ut för något som man sedan agerar på tack vare digitaliseringen. Hur det utmanar idéburen verksamhet att något som händer i USA som tar fart, den här välgörenhetstanken om att hälla en is med vatten. Hink med vatten över sig och dedikera den till någon välgörenhet som får riktningen mot ALS av en ALS-drabbad person och som blir någonting som också för svenska aktörer som faktiskt såg till att bli lite synliga när det här hände, att kunna styra intresset för att bidra till forskningen för ALS så att de fick väl en intäkt på 3,5-4 miljoner. En miljon delades ut alldeles nyligen. Och framförallt att det som också hände var ju att både i många delar av världen och även i Sverige så var ju en av de vanligaste Google-sökningarna under den här perioden, vad är ALS? Vilket en ALS-drabbade såg var också en av de viktiga aspekterna, inte bara pengar. Men förstå vad det här utmanar idéburen verksamhet som så här, från sidan plötsligt dels får in en stor pott pengar. Hur ska man budgetera och hantera sånt liksom, men också ha ett utrymme i sin verksamhet att agera på en sån fråga. Så vi kanske hellre, mycket, mycket hellre ska prata om peer-to-peer, people-to-people är ju mycket mer relevant än att försöka definiera, för det är ju människan i grunden. Och med några sådana faktorer som ni har varit inne på tycker jag som ändå sätter fingret på. Transparensen som betyder äkta snarare än fake. Fejkandet har vi varit jätteduktiga på länge i kommunikationsbranschen. Det äkta är ju mycket mer intressant. Jag tycker exemplet med Tommy Nilsson är ett sånt typexempel på vad knäppt det blir på alla sätt och vis och taskigt hantverk. När jag började följa så Tommy Nilsson på söndagskvällen fattar man ju direkt att okej, nu står jag på någon lista över influencers som borde få den här tweeten och då blir bara röd varningsflagg direkt liksom. Reaktiv proaktivitet, det är ju det som är nyckeln och den har vi sett så många fina exempel på men också missade möjligheter. Under de här 5 åren har det hänt mycket. När Kone 2012 kom så var det få organisationer som faktiskt jobbar med barnsoldatsfrågan som syntes. Det bästa beviset hur duktiga vi har blivit på reaktiv proaktivitet, att faktiskt agera när våra frågor diskuteras, är ju Ice Bucket Challenge faktiskt, som visar vad man har lärt sig. Och nu kommer Humans on New York, som också är ett sånt fint exempel på, det här är en utmaning att faktiskt ha ett utrymme i sin verksamhet, att kunna, det är det här vi ska göra med den här kunskapen när vi ändå spanar på beteendeförändringar och nya fenomen och så. Den här fotografen som har det här fantastiska Instagram-kontot som följs av 2,2 miljoner. Som ju handlar om att lyfta fram människor och mångfalden av människor och historier och perspektiv. Och ger en sån fin bild av att varje människa bär på unika historier. Att vi inte ska ta för givet att vi vet något om någon annan bara baserat på utseende och så vidare. Och det här är ju ett konto som på många sätt och vis gestaltar värderingar som bärs av många andra som jobbar med de här frågorna. Och jag tycker ett ultimat bevis för hur man ska vara reaktiv, proaktiv, det är ju när United Nations fångar upp honom och skickar ut honom under en månad på en Humans of New York World Tour. Jag har noterat att han skickade bilder från andra ställen. Ja. Jag fattade inte att det fanns en sån tanke. Ja. And, apropå att alla medieslag mixas. Mm. Nu finns det ju en bok också. Ja, ja självklart liksom. Så här. Men det där, den reaktiva proaktiviteten och ha förmågan att omfamna honom och se att hans värderingar matchar helt våra. Sen har man en liten fin friskrivning på den här Twitter-bakgrunden om att det är ju inte säkert att varenda bild kommer gestalta exakt det United Nations står för, så har man då gjort juristerna lite trygga helt enkelt. Så det här sammantaget vi har fått tack vare de digitala plattformarna ett scenario där varje medborgare, kund, väljare, vi som personer har höga transparenskrav, vi är kunskapstörstande, informationssökande, 35 miljoner svenska Google-sökningar varje dag. Vi är hyfsat värderingsstyrda. Vi har starka nätverk. Och det kan vara 10 personer och det kan vara 5 000. Men vårt nätverk
vi betyder något i våra nätverk. Och det här, den distributionskraften förvaltas inte och respekteras inte alltid av alla. Vi vill ha inflytande och vi vill medskapa. Och om man vill liksom, 2014 års bästa folkbildning i det nya medielandskapet, det står ju PewDiePie för. Så att lyssna gärna på en sommarprat, eller framförallt, jag tror att alla har gjort det i vår bransch. Men era kunder, låt dem lyssna på det. För det han pratar om och om igen är tillsammans med. Och det är fortfarande en utmaning i mycket av kommunikationen. Och det vi har hamnat i nu, apropå frågan om hur det här förändrar branschen, det är ju att det här har ju vänt upp och ner på alla affärsmodeller. Och det som vi nu har gjort och det vi har satt till stora delar, det är ju det sociala och kommunikationen. Och nu handlar det ju om affärsutvecklingen, det sociala och affären, vad konsekvensen blir av den här delningsekonomin som man faktiskt kan prata om. Och det är vad vi har framför oss nu. Och det är inte säkert att det är kommunikatören har en unik roll här, för att vi kan kommunikation, för det är så centralt. Men om jag tittar på, jag är inte säker på att det är till exempel PR-branschen som kommer vara ledande här längre. Jag tycker nog att det ser ut som att reklambranschen i större grad har fattat och implementerat digitaliseringen nu. Och är de som tjänar mer pengar på den än vad PR-byråerna gör. Och det där är en intressant förändring, för det var inte självklart för reklambyråerna från början. De tyckte nog att det var lika tramsigt som de traditionella medierna, för de har en större affär i reklamfilmerna så att säga. Mm. Om jag ska koka ner det till väldigt enkla exempel. Det där är utmanande för kommunikationsbranschen, men kommunikationskunskapen behövs ju inom varje företag, varje verksamhet. Vi lever ju i ett informationssamhälle, så det är väldigt, väldigt centralt. Det som är utmanande och som är den frågeställning man behöver fundera över, det är ett perspektiv som min gamla hederliga guru Jeremiah Ovian pratar väldigt, väldigt mycket om. Och i den svenska översättningen kan man ju prata om att den här delningslogiken handlar ju om att vi får, tack vare tekniken, tack vare de sociala mekanismerna som finns, det vi behöver av varandra. Det kan handla i kunskapsförsörjning, men det kan också handla om att tekniken hjälper oss att till exempel återanvända kläder eller vad det nu kan vara för perspektiv. Alltså vad blir det för affärsmodeller som kommer ur det här? Och det ser vi ju växa fram hela tiden. Och det är det vi kommer ha en jättestor roll i framöver. Så jag var ju tvungen att avsluta med att det är förstås en av mina årets bilder över att jag fick en chans att prata med honom om den här utvecklingen. För han är ju en person som också har utvecklats i samklang med den tid vi har att förhålla oss. Det behöver vi alla göra i våra yrkesroller. Och så förstås måste jag ju lyfta fram mitt möte med Jesse Jackson en gång i tiden, som ju var kollega till Martin Luther King. Och vad betyder det för kommunikationsbranschen när han på frågan om vad sociala medier hade betytt omedelbart säger att the barriers would have come down sooner. The change would have come sooner, och refererade till tre hemska händelser som hade varit bra för världen om medborgare, om det hade kunnat bli synligt för världen i ännu större omfattning än vad det blev. Den här kontinuerliga påtryckningen som hade kunnat bli. Mm. Sen vet vi att vi inte ens är där än idag, men det finns en mängd möjligheter att förändra några av världens större utmaningar som vi ser spännande förändringar runt. Lyssna på hur Svante Axelsson pratar om vad de här plattformarna har betytt för miljöarbetet. Och det här är ju en utveckling som kommer ligga mycket i kommunikatörernas händer. Men det är också en fråga om en läskunnighet som alla måste ha. Så att 5 år framåt så har ju kommunikatören en väldigt, väldigt spännande yrkesbana att förhålla sig till. Så det var min så här, nedkokat snabbt. Mm. Jättebra. Ja. Otroligt intressant. Ja, otroligt intressant.
ska sätta på min kamera och sen så ska vi... Ja, här vill jag avsluta. Har du kvar den bilden? Ja, den är kvar. Ja, det här måste vi ändå lyfta. Det här är de stora frågorna jag pekade på slutet. Och jag pratade om affärsmodeller som är helt upp och nervända. Och som kommer innebära att företag inkorporerar de sociala delningslogiken i sin kommande affärsutveckling. Men vi är fast här. Alltså vi låter oss så mycket fortfarande stanna vid vårt privata användande. Och digitaliseringen kokas ner till något så oerhört trivialt som att man bara skryter på Instagram om sina semestrar. Eller att man har druckit kaffe på Facebook. Detta är ett faktum som jag fortfarande möter varje dag. Och det samtidigt som vi har ett scenario där det egentligen handlar om väldigt stora strategiska frågor. Men det där kortet måste vi lägga på bordet för att kunna bryta igenom och gå vidare till nästa steg. Men menar du med det då att... menar du då med den bilden att synen på eller att människorna är passiva och bara använder det för om sig själv? Nej, jag tänker mig att vi för den strategiska utvecklingen så den blir hindrad av att man gör en bedömning av digitaliseringen helt baserad på sitt eget tyckande, be it good or bad, om de här plattformarna. Men det vore ju som att jag som mediestrateg en gång i tiden bara skulle ha baserat de medieval jag rekommenderar på vad jag tycker är kul att läsa. Digitaliseringen handlar om en djupare kunskap. Jag såg att några kommenterar om collaborative consumption, not sharing economy, som Mark Nelson igår att vi ska kalla det. Det är ju då, det, collaborative economy är väl det som ofta används nu. Alltså att det är det som är den ekonomiska modellen som man skulle kunna beskriva det som. Liksom. Mm. Som är spännande att titta på, vara duktig på att analysera och se. Precis. Jag funderar på du skrev en lista här med transparens och jag skriver så himla illa så jag kan inte ens läsa vad jag skrev. Men vad jag saknade var socialiteten i sig, alltså den stora drivkraften. Du var inne på det i början att vår så att säga, högst mänskliga, kanske en av de grundläggande mänskliga beteendena är just att relatera till de vi har i vår grupp och utbyta det här som binder oss samman. Mm. Alltså, ja. Mm. Katterna som du sa, att det kanske egentligen handlar om att säga hej till varandra, dela någonting trevligt bara för att vi knyter oss samman. Mm. Inte katten i sig. Så. Men för mig är ju det en ständig basnot. Mm. Att vara människa är ju att vilja dela erfarenheter, värderingar och åsikter med andra. Så det är ju basnoten. Vi kan inte leva utan det. Mm. Och sen den listan sen är vad digitaliseringen har. Den har ju liksom utökat möjligheten att dela kunskap och söka information. Och hela de aspekterna som jag lyfter fram där. Jag tänker mig mycket att vi alltså, i begynnelsen så var kyrkbacken, den lilla gruppen. Vi levde i små sammanhang. Mm. Och sen blev det större, alltså masskommunikation blev ju en följd av att vi hamnade i större samhällen. Där prästen först och landshövdingen kanske förmedlade information som kom från kungen och så vidare. Men det blev en som talade till massorna. Det blev inte så mycket det här samtalet. Och nu är vi på något sätt efter då masskommunikationseran tillbaka där det är möjligt att ha samtal som sträcker sig över hela världen om man nu har den typen av nätverk. Mm. Så att på något sätt sociala medier har gjort att jag återerövrat att vår basala kommunikation på något sätt. Men jag ser det ju från andra hållet. Men den beskrivningen kan ju bli som blir reaktiv, medan det har ju skapats ur den drivkraften.
Mm, det har absolut. Ju bara förfinats ur den drivkraften hela tiden. Att vi söker oss den vägen för att vi vill. Och sen ibland har vi kanske inte tänkt på konsekvenserna hela vägen. Och en av konsekvenserna syntes ju i näthatsdiskussionen. Mm. Väldigt konkret till exempel. Att ja, bilder som är kul att skicka när man är kära i varandra kan plötsligt få ett helt annat liv. När relationen är någon annan eller de hamnar i andra händer. Eller opinionsbildning som ju förstås inte bara är positiv utan det handlar hela tiden. För det är ju inte så att plötsligt vaknar alla upp och är bara alldeles delaktiga i samhället. Men det finns positiva strömningar av att fler känner sig delaktiga tack vare nätet. Och därför ligger det ju bildningsuppgift i att säkerställa att alla får den tillgången. Men vi behöver ju vara medvetna om den höga manipulationsgraden också. Liksom. Ibland kan jag ha en känsla av att vi är på väg att förlora, om man tittar som individer, på väg att förlora kontrollen, om vi nu har haft det, över sociala medier. När det kom, när det var nytt, så var det väldigt mycket jag kan. Mm. Jag kan väcka uppmärksamhet genom att starta en intressant samtal. Men vi är tillbaka där de stora aktörerna på något sätt har tagit tillbaka makten och kommunikationen igen. Jag kan inte riktigt belägga det, men det är någon sån här magkänsla. Ja, men vi loopar ju. Ja. Vi loopar ju, och det ser vi ju hela tiden exempel på. När Expressen går och köper alla Facebookgrupper som är spännande, så är det en typisk loop. När Patagonia börjar sälja för att de ser att kläder säljs på eBay, så tar man fram ett koncept där man faktiskt ser till att man blir en del av det här. Och det här är ju precis den rörelsen vi kommer få se, där traditionella aktörer förmår att omfamna den utveckling vi har på trubbiga sätt som Facebook-köpet är, och på mer utvecklade sätt som Patagonia-exemplet är. Så att, jag är helt inne på din linje att vi loopar. Vi loopar jättemycket just nu. Jag såg att Cecilia Djurberg är med. Jag ska koppla in henne alldeles strax. Vi ska prata lite till innan det. Får man kolla vad folk har. Absolut, jag tycker att vi kan göra det. Jag måste säga att jag förlorade greppet om chatten här. Jag tror att den har levt ett eget liv, ja, absolut, i mitt malande. Det ska göra det. Ja. Det här är ju ett mervärde. Så vi kan scrolla tillbaka. Ja, några chattfrågor tog jag där i början och sen innan jag förlorade greppet. Vi ska se. Chris Janglöf talade om, kan man inte tolka personliga kontakter som, nu ska vi se om jag förstod frågan riktigt, kan man inte tolka personliga kontakter som via Facebook-appen? Nej, jag förstår inte riktigt frågan, du får nästan återkomma med den. Det kan vara att det var i det sammanhang som den sades, det var någonting du sa. Just det, det är någon som skriver här om ekokammaren, och det är en av mina favoritfrågor. Apropå bildningsuppgifter så är det just det här. Att jag vill bryta myten av ekokammaren. Visst är det jätteenkelt att hamna i sammanhang där du... Sverigedemokraterna är väl det bästa exemplet på det. Att det går att förstärka din egen världsbild genom att bara ta till dig av perspektiv från likasinnade helt enkelt. Men det är ett val man gör, och det valet behöver man utbildas inom. Alltså den chock som utbreder sig hos den generella publiken när jag pratar om oviktade sökningar. Det vill säga att dina sökningar baserar sig på dina tidigare sökningar och att det finns strategier för att faktiskt få se oviktade sökresultat. Det är en aspekt. Eller att om jag har en stående sökning på feminism, så kommer jag inte bara se dem som diskuterar feminism ur mitt perspektiv, utan jag kommer få ett mycket bredare perspektiv. Och det är ju det som är det fina med de här kanalerna, att du faktiskt kan få fler inspel. Och det behöver vi ju se till att man ständigt utbildar runt, och igen ett ansvar för en kommunikatör att peka på liksom, och utbilda runt. Och bryta ekokammaren liksom. Och också lita lite på att folk är inte så jäkla dumma, utan att det också finns en lust i att leta efter fler perspektiv. Precis. Och att så. Men är vi inte lite fast i, men om vi nu hamnar i ekokammaren, är alltså att vi bara lyssnar på det som är styrt av vad vi tidigare har.
Ja, och bara ta del av och besöka forum som bekräftar vår egen världsbild. Ja, men det är ju också en bildningsfråga i att inte bara se dina egna, utan att hitta den här, det har ju livslångt lärande har vi pratat om länge liksom och så. Det är ju en teknik där tekniken tvärtom också gör att du aldrig har haft så lätt att se fler perspektiv. Men samtidigt med de här med att sökmotorerna hjälper oss att hitta det de tror att vi vill. Och att vi då ändå liksom, och det sker ju märkligt, alltså det är vi ju inte medvetna om att det kanske är så alltid. Nej, men det är ju en typisk kommunikatörsuppgift att berätta om, för det är ju gjort i all välmening. Ja, men det är ju det. Utifrån att vi tycker att det är relevant många gånger, men vi behöver ju komplettera en sån sökning med oviktade sökningar som ger oss andra perspektiv och ger en möjlig bild av hur det kan se ut för andra. Ja, men precis. Ska vi se här, vi kan, där har vi Hanna. Hanna sa någonting här som jag måste läsa. Någon fick gå på grund av stormen Alexander. Ja, det förstår man verkligen. Är det lite för lite kommunikation på skolschemat, frågar Sundhult. Ja, det tror jag. Absolut. Och det här är ju jätteviktiga. Det här är ju digitalisering i skolan. Det handlar inte bara om kodning eller så, utan det handlar ju om källkritik, allt det här, påverkan. Och i grunden handlar det ju fortfarande om sändare och mottagare, men att förstå vad händer, vad har vi för brus vi pratar om, och en mängd spännande perspektiv. Precis. Ja, nej, men, och källkritiken inte minst i det. Ja. Där jag växte upp i ett samhälle där tryckta ordet var redan kollat och checkat. Jag trodde mig kunna lita på det. Ja. Medans idag så finns det ingenting som vi bara kan godta rakt av. Ja. Att veta hur det skapas. Vi hade ju ett seminarium, förra SSM hade vi om Wikipedia. Bra, exakt. Och det var ju, men det var utifrån universiteten som då kan tyckas så här, adoptera sina frågor och se till att det handlar ju om att få tillräckligt många redaktörer så att frågan hålls på en bra nivå. Det är ju en här diskussion eller en och inte bara är 84 eller 87% ganska unga vita män. Nej, absolut. Det är ju absolut på det viset. Ja. Nej, och det är ju typ exempel på informatörers, kommunikatörers roll. Att faktiskt folkbilda om de här aspekterna och uppmana alla att lära sig att redigera i Wikipedia och så. Det var någon som ställde frågan här. Frågan är om det är bra för demokratin att vi som är talang kan påverka så mycket. Det var Gere eller Gere som ställde frågan. Och där är det ju så att det är ju precis som Sundhult säger i kommentaren nedan, att så har det ju varit sedan grekernas tid. Så är det ju absolut. Liksom. Förmågan att kommunicera har ju hela tiden spelat stor roll. Men det finns någonting, och det är lite kopplat till den här naiviteten runt de digitala plattformarna. Det vi pratar för lite om det, som att vi så här oreflekterar, hyllar det fantastiska faktum att en enskild individ kan ta så stor plats. Och det är det som gör att vi kan uppfattas som extremt naiva när vi inte samtidigt pratar om det faktum att den som är bäst på att förpacka får ett sånt stort genomslag. Och det är ju där medierna får en så stor roll i att faktiskt gå in och källgranska. Men vem är den här individen? Vad finns det för agenda bakom? Eller vem var ursprunget till de här tweetsen? Det är ju därför min kommande bok heter 3 tweets är ingen folkstorm. Alltså vi behöver ha mediekritiken med oss också. Men i grunden har ju det där varit ett faktum länge. Att en sån kall kommunikation. Och styrka ju också någonting som har växlat över tid. Alltså det om nu vem som helst som är bra på att formulera sig och skriva får mer makt idag, så är det ju i och för sig en förskjutning. Vem som helst har inte haft makt, även om de hade varit duktiga på att formulera sig. Ja. Så att det blir ju ändå en breddning. Mm. Och det är ju den här breddningen generellt som är så intressant. Att engagemang inspirerar andra. Och det behöver inte vara så idealistiskt att alla vaknar upp och känner vilken otrolig makt de har att förändra. Det finns ju en massa andra faktorer att ta hänsyn till, men det finns ändå
det finns en väldigt positiv förändringseffekt här. Och det finns ju, jag tänker så här, när du säger så, det som slår mig, det är att egentligen var det något liknande som hände när arbetarrörelsen kom in i Sverige eller världen. Att vad man gjorde var att man släppte fri begåvning inom en grupp som normalt inte fick chans att utbildas och fick makt. Det gjorde att begåvningsreserven då, som fanns bland arbetarna, fick möjlighet att utvecklas. Och det här, nu gör vi ju en samma sak, fast nu är det då formuleringsbegåvningen som då släpps loss. Som en ny grupp i en annan skärning. Så att vad handlar det om, någon form av, inte absolut demokratisering, för det händer inte. Alla kommer inte ha makt samtidigt. Men en ny grupp, en ny skärning i befolkningen som kommer att synas och kunna påverka. Och alltså den är möjlig att sikta mot. Ja. Och det är en av mina anledningar till att jag har lämnat och bara jobba med digitalisering. Jag tycker att det där är så oerhört centralt just nu. Och så sikta på att komma så långt man kan i det sammanhanget. Ja, vi ska se om det var någon sista fråga här då. Vad tror du, Britt, är nyckeln för att just lyfta perspektivet och göra koppling mot affärsmodeller och affärsutveckling? Frågar Hanna Asp-Klint från Metria. Ja, då behöver man behöver lägga kortet på bordet runt att det blir väldigt hindrande att utgå från mitt privata tyckande om de här plattformarna. Utan man behöver vända på perspektivet och se vad har det gjort med oss konsumenter. Eller med konsumenter, medborgarna, kunderna, väljarna, personer, individer. Och då behöver man göra den typen av historiebeskrivning som jag har gjort. Då faller poletten garanterat ner hela tiden. Du behöver lämna det personliga tyckandet om en enskild plattform. Och en enskild plattform är inte alls vad det handlar om. Det handlar inte om att kunna twittra och facebooka. Liksom. Och det är där vi fortfarande går in i digitaliseringen. Och det är jätteallvarligt för utvecklingen. Är det relevant att tala om sociala medier? Du har nästan sagt det redan. Men alltså, det känns som att sociala medier var på något sätt en benämning på någonting nytt som stod utanför det som vi normalt sysslar med. Ja, eller som stod som kontrast till traditionella medier. Ja, kanske så. Ja, det var ju, termen är ju inte alls dum, utan den handlade ju om att traditionella medier var de facto inte sociala. Nej. De gick inte att interagera med. Möjligtvis om jag klippte ut en artikel och skickade den, eller vi diskuterade en artikel vid ett fikabord. Men nu är ju alla traditionella medier också sociala. Jag tror att det är en term som får folk att förstå lite grann. Men på samma sätt som du också ställer dem i ett Facebook-hörn gärna och hindrar eller så. Det är ju en aspekt som har fött en delningslogik. Och det är delningslogiken som är det centrala. Vi behöver göra konsekvensanalyser av delningslogiken. Där ligger affären. Och vad kommunikatörens roll blir, den kommer vara väldigt olika. Kommunikatörer kommer alltid behövas, men kommunikationsbranschen 5 år framåt och deras roll i relation till den affärsutveckling som kopplas till delningslogiken, den är spännande att följa. Ja. Och jag tror inte PR-byråerna kommer ha den roll de hade för 5 år sedan i utvecklingen. PR-branschen var ju lite tidig på att koppla ihop det. Krishanteringen kopplat till person-PR, talespersonprogram, allt det här liksom var ju centralt. Och kunde ha öppnat dörrar för PR-byråer att i större omfattning vara en del av affärsutvecklingen. Men där, apropå loopa, så känner jag att de har loopat tillbaka. Och reklambyrån har utvecklat delvis, men kan ofta göra den här typen av mer stageade, fejkade aktiviteter och sånt. Du sa det precis i början och jag blev lite förvånad. Jag försöker greppa vad du egentligen menar med det. Men just att PR-byrån, du kommer ju från den branschen. Ja. Så, liksom, att de förlorar greppet lite eller inte blir lika viktigt. Och det låter jättekonstigt för mig. På något sätt handlar det om... det här är precis vad de sysslar med. Sen om de använder rätt eller... Men jag tänker mig att de inte har den här centrala utvecklande rollen längre. Ah. Alltså de var ju väldigt tidiga och pressade på
Och såg ju att det här var någonting som faktiskt förändrade branschens villkor. Och som jag sa, för att det hade så tydliga kopplingar till, det blev kriser. Det var ett sätt att förstärka det som man hade jobbat med i alla evigheter, liksom talespersonsprogram och allt det här. Men det är ju så att digitaliseringen ligger så nära och öppnar dörrar till affärsutvecklingen. Och det är där vi är nu. Det sociala har lämnat kommunikationen. Och då tror jag att PR-byråer vill vara kvar vid sin läst. Det är så jag menar. Du menar att man blir lite sidesteppade av utvecklingen? Ja, eller så vill man det. Man känner att man vill vara kvar i sin kärnkompetens. Reklambyråerna har ju mer utvecklat affären i samklang med. Det är klart att PR-byråer har gjort det. En del av krishanteringen har ju med det digitala att göra idag. Det där är ändå spännande att se. Men framförallt är vi ju nu i ett steg där det sociala blir affär. Precis. Det digitala, digitaliseringen leder till affärsutveckling. Och det är spännande. Ja, verkligen. Jag tänkte att du har ju snuddat vid medier och vad som hänt där. Vi har med oss Cecilia Djurberg från Sveriges Radio. Du får jättegärna koppla upp dig, ska vi se om vi lyckas med det konstigt. Jag tänkte att vi kunde ta med henne i diskussionen och vad som har hänt med, jag drar ut den här lite grann så. Med journalistiken med sociala medier. Här är Cecilia. Hej. Hej Cecilia, välkommen. Vad bra det gick att koppla upp sig idag. Ja, jag övade en liten stund här. Ja, jag fick bra. Ta mig igång headsetet. Ja. Ja, kul att ha dig här. Ja, vi har talat om, ja, du har varit med en stund har jag sett här i deltagarlistan. Ja. Sveriges Radio var med för många år sedan, flera år sedan, 3 år sedan kanske. Och pratade om radioormen. Medieormen. Och, förlåt, medieormen. Men det är en radioorm. Och det var inte du som pratade då, men du var den min kontakt där från början. Och det här med de resonemangen som fanns kring hur sociala medier påverkar journalistiken. Och det kan väl alla hålla med om att har påverkat. Men det är jättespännande att få höra från dig nu hur ni resonerar och hur ni har upplevt att det här har påverkat er yrkessituation och er praktik, det ni sysslar med. Ja, alltså vi har ju, Sveriges Radio har gjort ett jätteomställningsarbete. Till att börja med så var det en utmaning för att vi var tvungna att få, vi regleras ju av politiska beslut via ett sändningstillstånd som vi måste följa. Så att om man säger, vi kanske var sena ut från början jämfört med kommersiella medier för att vi just hade den regleringen. Vi har nu i senaste sändningstillståndet så har vi fått helt godkänt för att vi verkligen ska få finnas på alla, på andra plattformar då. Som de sociala medierna och vi ska få utvecklas på nätet, vi ska få utvecklas i mobilen och till exempel fått godkänt för att vi ska få dela vårt material via ljudtjänster som Spotify och sånt. Så att vi har ju verkligen en, nu har vi okej för möjligheten att utvecklas och nu har vi börjat jobba då sen vi pratade sist där så har det ju hänt jättemycket. På Sveriges Radio. Ledningen har förstått. Det är en så här viktig grundförutsättning. Ledningen har förstått att man måste satsa på ny kompetens och på kompetensutveckling. Så att, det är det vi håller på med nu. Och utvecklingsarbetet är ju ständigt pågående. Det kommer nog fortsätta ett tag till. Om man tittar på den sociala medier, Twitter framförallt, så hittar man ju många journalister som parallell rapporterar via sina Twitter-konton. Samtidigt som man ibland hör bland journalister alltså en misstänksamhet mot de sociala medierna eftersom det blir någon form av medborgarjournalistik som då potentiellt skulle kunna vara en konkurrens till traditionella medier på något sätt. Och hur ser ni på det? Det finns ju flera utmaningar. Dels är det ju för att det är många journalister från början då, alltså i början av utvecklingen och fortfarande känner att det är ett extraarbete som kommer till.
Och vi blir också, det blir också så att det reportrar blir, om vi ska prata, nu pratar ju, nu är ni kommunikatörer, förstår jag, av det här sammanhanget. Så innebär det att journalisten även blir en kommunikatör, blir även bär företagets varumärke, även kanske på sin fritid. Så det blir många sådana utmaningar. Så att det man gör i sociala medier, man kan inte, även om man ibland tänker att man är privat, så kan man inte alltid räkna med att de som läser det man skriver tolkar det som att det är en privatperson. Utan man blir väldigt ofta förknippad med, framförallt vi på Sveriges Radio har ju upplevt det också. Vi har ju haft lite, jag menar det uppstår ju kriser om till exempel någon medarbetare gör något galet på Twitter. Mm. Så då blir det hela Sveriges Radio som får hantera det. Så att, men för att vi ska råda bot på det här, så en del av vårt utvecklingsarbete är, har ju varit den här. Jag vet inte om ni har sett den. Sveriges Radio tog fram en handbok för sociala medier. En handbok för journalister. Och den har vi också, den ligger online så man kan läsa den. Den har vi delat ut gratis. Alla våra medarbetare fick ett pappersexemplar. Och så finns den online för alla som vill läsa den. Och den gjordes, den började, den gavs ut 2012. Man började jobba med den 2011. Och den är ju redan gammal. Så fort känner vi att det går nu. Så vi jobbar redan med en ny upplaga. Och en del av vår strategiska satsning på att bli bättre i sociala medier eller ja, på nätet. För att jag, just som Britt sa, så en reflektion jag har är ju just att det här skillnaden mellan traditionella medier och sociala medier, det är nog egentligen bara vi i branschen som fortsätter att göra den, för att publiken gör nog inte riktigt det. Man tar del av traditionella mediers material via sina Facebook- och Twitterflöden eller Instagram för den delen. Många olika sociala plattformar är också de traditionella mediehusen på. Så att det är ju väldigt mycket, det blir mer och mer det att allting går ihop, och det var också den utvecklingen vi förutspådde där med i början med starten av Medieormen. Det var därför vi valde att kalla den nya journalistiken för Journalistik 3.0, att det blir en symbios då mellan, eller en syntes mellan den gamla sortens journalistik och den nya. Och det jag skulle, nu tappar jag tråden, men jo, och då i alla fall så, när vi insåg att det blir allt viktigare att hänga med på de sociala medieplattformarna, för att det också hänger ihop med vår webbsatsning, hur ska våra webbsidor fungera, de har vi varit tvungna att anpassa så att de ska funka socialt, och de har vi tvungna att göra om så att de ska funka mobilt, för vi tror nog väldigt mycket på att, framförallt för radion, men för alla mediehus som vi ser, så är ju mobilen det liksom redskapet som publiken, eller som många människor använder dagligen för kommunikation, underhållning och allt möjligt, läsa nyheter. Men så att dels gjorde vi om vår webb så att den blev sån här responsive, så att den ska funka på alla plattformar, så att vi inte behöver jobba dubbelt, vilket vi gjorde ett tag. Men sen så har vi också då den här sociala medierhandboken som ständigt måste uppdateras, görs av en särskild grupp som vi har, som inte fanns förra gången vi pratade. En sociala mediergrupp som nu är 4 anställda och en arbetsledare som är så kallade utvecklingsredaktörer för sociala medier, som har till, liksom, till sitt uppdrag att hålla koll på medieutvecklingen i sociala medier, hålla koll på de nya funktionerna, skriva de här handbokstexterna och utbilda sina kollegor. Så att vi har, men Sveriges Radio har, vi har 2000 anställda ungefär. Alla är inte journalister dock, men alla medarbetare förväntas vara närvarande i sociala medier, och för att få det att funka och för att man ska hänga med i utvecklingen, hålla koll på nya funktioner eller för den delen hålla koll på problem som uppstår så att man kan lära sig av varandra, så har vi satsat på att varje redaktion har en så kallad superuser som får vara den som går på årliga utbildningar. Och vi håller koll i liksom, Vi har Facebookgrupper internt som vi sitter och diskuterar frågor, utmaningar. Och sen så då den här superljusen ska vara den bästa på redaktionen som hjälper och undervisar sina kollegor för att hela tiden, att alla ska hålla sig uppdaterade. För det går ju väldigt fort som sagt. Hur, det jag är lite nyfiken på, det är hur journalister, nu kan man inte säga att det skulle vara en homogen grupp så, men
har det varit en jobbig resa? Att, har man, alltså, jag har ju ibland känslan av att det finns någon form av konkurrenskänsla. Liksom, är det så? Konkurrens mellan internt? Sociala medier, alltså medborgarjournalistik eller vad man ska kalla det för. Okay. Och professionell journalistik. Jag tror att en stor diskussion som har varit aktuell för oss, där vi också har hamnat i debatten, det handlar ju kanske snarare om den, alltså kommersialiseringen av seriöst nyhetsmaterial. Att det finns vissa som menar att vi anpassar, eller att det finns tendenser att vissa börjar anpassa sitt material för att det ska funka i sociala medier, för att det är många som är ute efter den här virala effekten och sådana saker. Och det är ju en utmaning för public service, för vi ska ju inte göra bara det lättillgängliga. Så att på det sättet, så dels så tror jag att vissa som jobbar hos oss har upplevt att det inte går så bra för oss, för vi har inte det, alltså för att vi har inte det materialet. Å andra sidan så har vi ett fantastiskt brett material som vi har konstaterat inte riktigt når ut till de nya målgrupperna, eller man ska säga, via sociala medier. FM är väldigt starkt fortfarande. Det är fortfarande många som lyssnar på FM, men just när det gäller utmaningen att nå de unga så är det ju en överlevnadsfaktor att vi verkligen funkar i sociala medier och funkar på nätet. Konkurrensen tror jag inte så mycket är just nu att man upplever att det finns, alltså, barfota journalister som gör grejen bättre än vad traditionella medier gör. Jag tror att vi framförallt, ja, många traditionella medier har fortfarande ganska mycket självförtroende när det gäller att vi vet att vi är bra på det vi gör. Men sen så ser vi också dagligen en viktig, liksom ett tema eller en tråd som jag har följt med mitt jobb med Medieormen då, som är den här plattformen för diskussioner om utvecklingsarbetet som jag är redaktör för på Sveriges Radio. Ett viktigt tema som återkommer hela tiden, det är ju det här om att det måste ju också någonstans vara någon som står för att det är sant och faktakollat. För att det här att det går så fort i sociala medier gör ju att det är många som, alltså den konkurrensen tror jag kanske är mellan mediehusen mer. Att man är lite ängslig, att man vill snappa upp det som det snackas om. Och att det kan gå lite fort, och så skjuter man ut det som en nyhet innan det riktigt har gått igenom alla, ja, de stegen och momenten för faktagranskning och källkritik som man traditionellt har haft. Det är inte så att vi egentligen, vissa menar att det inte har med nätet att göra. Jag tror att det kanske har med nätet att göra, att vi traditionella journalister glömmer bort att man gör på något annat, konstigt annat sätt när man är online, vilket är fortfarande då, tror jag, tecken på att vi står i skarven. Det är fortfarande liksom, alla är inte riktigt över liksom på den andra sidan än. Man ser, alla journalister ser inte riktigt än sitt sociala medierliv och online-livet som samma som köttlivet, eller vad man ska säga. Så att det finns vissa begränsningar eller vissa problem där fortfarande. Jag tänkte också den här, den motsatta, att om vi betraktar bloggar i en form av, personliga bloggar i en form av nyhetskanaler också i någon mån då. Men där har du ju inte, där kan man i princip köpa sig plats som ett företag. Det är ju ganska vanligt att en bloggare får en ny pryl och ska skriva någonting positivt. Ja. Vilket skulle vara otänkbart inom traditionell media. Men om vi inte betraktar det som olika saker, att vi inte skiljer mellan det som är, alltså att kvalitetsstämpeln i traditionell media ska vara just det som du säger, att det är faktakoll, att man går inte ut med vad som helst, vi ska veta vad man har grävt i det liksom. Medan den andra typen av nyheter inte är det. Det finns en utmaning. Ja, jag tror att det finns en utmaning för oss att om man, framförallt om man tänker på ny målgrupp och yngre människor, den unga publiken, som inte automatiskt ser varumärket liksom Sveriges Radio och public service som en, att man vet att det är sant och kollat. Om det är så att det varumärket blir svagare framöver, så har vi kanske ett större demokratiskt problem i att
att även om vi satsar på att vara trovärdiga så kanske det inte når fram. Det kanske är en sorts konkurrens, alltså som man kan spekulera i. För jag tror att vi traditionella aktörer fortfarande vilar lite på gamla lagrar. Att vi, jo men alla vet ju att public service, där är allting rätt och korrekt. Och inom branschen så upplever ofta jag att branschkollegor, kommersiella medier är så här, jo men ni, er kan man ju lita på liksom, det ska vara kollat, och vilket gör att vi kanske ibland är tråkiga och inte är lika snabba för att vi inte hakar på, springer på alla bollar, men samtidigt så är det ju en utmaning om vi är för om inte det framgår. Jag tror att det som, och en sak som Britt har föreläst också för oss om, det är ju just det chockerande i att traditionella medier är så lättlurade när det gäller att bli påverkad av PR-material. Kanske skickar ut pressmeddelanden som om det är en nyhet och inte haft riktigt tid att kolla på det. Och där börjar ju publiken märka det, vilket också är en orsak för oss att vi måste bli mycket bättre. I och med sociala mediernas genomslag så är ju väldigt många väldigt snabba på att säga till oss när det blir fel. Och då måste ju vi vara lyhörda och verkligen lyssna och korrigera. Den där sanningsbegreppet är ju ständigt diskuterat. Ja, då blir det motsatta också. Så att du inte bara att det skapas nyheter som kanske inte egentligen är så underbyggda via en blogg. Det kan vara det motsatta. Ja, såklart. Är man reporter och har specialkompetens inom ett område, så har man ju koll på de bloggar då som är inom ens bransch, och man vet vilka bloggare då som är mer trovärdiga och mindre trovärdiga. Som journalist ska man ju vara bra på att genomskåda om någonting är liksom förtäckt reklam. Men det är ju det jag tror att återigen att det är, jag tror källkritiken och den digitala källkritiken, om man nu skiljer på digitalt och annat nu för tiden, att bli bättre på det, och framförallt också att journalister behöver bli bättre på att ta hjälp av publiken som ett nätverk för att också göra research, både att kolla vad som är relevant när det gäller målgrupp, men också när det gäller att få tips om innehåll och liksom väga in fakta. Den här journalistiska processen går ju mot att bli mer transparent, och det finns alla möjligheter att jobba liksom i en sorts öppen dialog med sin nyhetsbevakning. Och då är det ju så att, jag menar, i den bästa världen så kan journalisten diskutera i sina sociala nätverk öppet och säga, jag har hittat den här bloggen, är den liksom, vet ni vem som driver den, vem som ligger bakom den, och så kommunicerar man om det innan man kör ut publiceringen. Och då tror jag att man kanske kan hitta en metod för att när vi väl publicerar eller sänder någonting i radio så har det hunnit diskuteras och analyseras. Det kanske är egentligen en av de stora värdena i den här förändringen då, att man breddar faktakollen på något sätt. Att man får ett samtal med sin publik, sina läsare, sina lyssnare i processen. Det har varit en intern journalistisk process förut. Ja, men precis. Nej, men, och det bygger ju på att man har bra relationer. Så att för journalistkåren är det ju precis samma sak som för alla andra. Vi är ju en sorts kommunikatörer också. Vi behöver ju också vårda relationen till vår publik och våra nätverk, så att man känner att de faktiskt vill hjälpa oss, för att annars så råkar vi kanske ut för dem som istället gör tvärtom och börjar trolla oss när vi ber om hjälp. Och också att man kan inte heller, jag menar, det var lite så i början, känner jag, med när sociala medier kom, att det var många journalister som gick ut och bad om hjälp eller tog liksom saker de hittade från andra och gjorde om till sitt eget, vilket är liksom, enligt alla uppförandekoder på internet är det inte så man gör, utan man kanske ödmjukt ber om hjälp, får hjälp och säger tack. Det är kanske så mer det ska funka, men journalister har kanske traditionellt haft en tendens att gå ut att, och det har varit hjälpt allt möjligt. Jag menar, traditionella medier har hittat en nischad blogg om något bra ämne och gått ut och liksom klippt texter och varit ganska fula.
Och så allt sånt där är ju mycket lättare att det uppdagas nu. Så att jag tror att det blir mindre och mindre av det. Det blir någon sorts saneringssystem i och med att det är transparent. Men sen så handlar det ju också om att när vi väl, det är ju det som är kanske det svåraste för den här nya journalistrollen, att släppa lite på sin makt, våga be om ursäkt, och om någon verkligen, om någon påpekar att man har gjort fel eller galet eller ifrågasätter, att man faktiskt kan ta den kritiken och fortsätta dialogen så att det blir på riktigt. Man fortsätter ha en bra relation även när det går snett. För att det har vi märkt också, att det när vi har, om man ska prata om sidohändelser, så har ju Sveriges Radio råkat också ut för en annan kris eller någonting tokigt som händer, och det rasas i sociala medier mot Sveriges Radio på grund av något beslut om någon programledare eller någonting sånt som ju har hänt. Då är det väldigt lätt så att de personerna man brukar kommunicera med och har en bra relation med, det är inte de som hoppar på en först, utan det är de man inte har en relation till som går hårdast åt. Och det kan lätt bli liksom någon sorts drev. Och då har ju vi lärt oss nu att den stora delen av vår kommunikation och krishantering, den kan ju, så är det med allting, den kan man ju inte styra, men den sker ju snabbt, framförallt på Twitter, sociala medier, Facebookgrupper. Och då gäller det att vi är väldigt snabba där. Och en ny insikt är ju att det är de som folk förknippar med Sveriges Radio som också förväntas svara på allting. Och alla ska då vara i sociala medier. Så att väldigt många som kan bli en Sveriges Radio-medarbetare i en sån situation. Men som sagt, får man det att funka så har man ju också allting igen. Man måste kunna lära sig att ta kritik för att också kunna få hjälp. Ja, men absolut. Precis. Jag tänkte att vi skulle be Britt komma in igen. Vi klickar på det här. Nu ska vi se vad händer där. Verkar vara som den. Vänta, har man hoppat in? Den är stängt. Ja, det var det. Den är sådär. Men, jaha. Ursäkta mig. Så kan det bli när man är... min tanke var ju att vi skulle få ett samtal mellan er två också lite grann. Så, nu är vi tillbaka. Hej Britt. Hej. Journalistikens roll i ett social mediasamhälle, eller snarare journalisten kontra medborgaren, om man får säga så, de andra där ute som inte journalister helt enkelt. Hur har sociala medier utvecklat det här? Om man tittar från andra perspektivet, kommunikatörens perspektiv. Generellt är det ju så att det finns ju inte en bättre och viktigare tid för journalistiken än idag. Det Cecilia har ju varit inne på, alla de här utmanande uppgifterna, och varit generös med att dela med sig av de misstag man har gjort från den traditionella journalistikens sida också vad gäller källkritik och så. Det som glädjer mig när jag hör Cecilia prata är ju just det här med att är ju någonting som jag vet att man internt måste jobba väldigt mycket med. Det är ju lätt att dras med i hastigheten. Och jag känner ju att då säljer man ju ut det som är det absolut viktigaste idag. Det är ju just källkritiken. Mm. När man får se att Aftonbladet och andra medier, det var väl upplockat från BBC, publicerar den här norska PR-filmen för kriget i Syrien som en nyhet om den här pojken som räddar sin syster. Och 2 dagar senare får göra en uppföljande artikel om att det
var ju en PR-film. Mm. Och det är ju i sammanhanget oerhört förskräckligt. Mm. För att, som om vi inte har nog med... Mm. Vi behöver ju inte börja fundera på om krigsbilder från Syrien är äkta eller inte. Vi har redan tillräckliga problem med att säkerställa källor från där på plats och så. Och om inte journalistiken klarar den uppgiften, då har man ju ingen funktion längre. Men den har man ju, menar jag. Mm. Det här är... Ja. Nej, jag tänkte just det fallet tycker jag var så intressant, för jag tog upp det på Mediormen också, för att jag tänkte så här, hur ska jag kunna ta upp det här på Mediormen utan att länka till den här fejkade filmen, för att som public service då blir det ett problem. Om jag vill prata om det och länka till det, så länkar jag ju till något felaktigt. Men då hittade jag så fint att BBC hade gjort sin källkritik ordentligt och använt filmen och gjort om och lagt över information. På, och pekat på allting, och sen hade de gjort ett väldigt pedagogiskt exempel på hur de hade kommit fram till att den var fejk, som blev en väldigt, det blev som en lektion i källkritik, och samtidigt som för ytterligare då möjlighet att kunna sprida till de som inte har förstått ännu att den är fejk, för att det är ju det som är problemet också, även om några medier tar upp där det visar sig fejk, så länge den ligger kvar på nätet så kan den ju fortsätta och ta en ny runda. Men problemet är framförallt att svenska medier, eller att ja, traditionella medier nappade på det här. Och att man kanske då var så himla sugna på den här klicken som den skulle ge. Och det gjorde den väl. Men och det var bra att det där måste jag ju retweeta. Jag har varit en hel del offline. Jag har missat det. Det är skitbra att ni tog upp den där. Mediormen är ju för övrigt en väldigt viktig och bra sajt att följa kopplat till de här frågeställningarna. Men det har ni gjort grymt. Och sociala mediehandboken, den är ju imponerande. Och är ju apropå frågor tidigare om hur man kan ta saker vidare. Den är ju också ett väldigt... hjälpmedel, och man kan liksom applicera det till sin egen verklighet. Jag får bara fråga bara snabbt om den här handboken. Är den överhuvudtaget tillgänglig för andra utanför Sveriges Radio? Är den utgiven? Ja, den ligger, jag kan skicka en länk. Det, problemet är ju bara att nu börjar vi tycka att den är gammal, men den ligger kvar online, det finns som pdf. Okay. Så att den bjuder vi på. Vi har ju gjort den för public service pengar, så resonerade vi. Och sen framförallt så är ju, det ligger ju i vårt intresse också att alla blir bättre på att uppföra sig korrekt i sociala medier. Jag tror att det är, man är dumsnål om man tror att bara vi ska bli bättre på sociala medier. För det handlar om att vi måste, det handlar om någon sorts folkbildningsprojekt också. Att alla måste lära sig att också ifrågasätta det man läser. Och men också så andra saker som hur man uppför sig. Att man inte kan säga vad som helst till människor på Twitter, för det kan faktiskt bli förtalsbrott till exempel, men uppförande och god internethygien. Länken till medieboken var då förstås redan inlagd i chatten av andra deltagare. Ja, men så bra, ta-da. Ja. Men jag är lite dålig på att följa chatten här just nu, men jag ska säga hej tillbaka. Men tillbaka till din fråga om journalistrollen och kommunikatörsrollen, så är det ju att det har ju varit en väldigt spännande resa, där det också var ett typexempel på hur, men titta på PR-branschen som fick en helt förändrad roll, där som kunde se sina kunder börja prata med journalister direkt via de här plattformarna och så. Alltså den är ju en sån väldigt handgriplig faktor som har förändrat sig liksom, medan tidigare var man väldigt mycket nyckeln till eller var den kanalen till journalister ofta. Bra eller dåligt, det beror ju lite olika på företag och talespersonens sätt, och baserar sig mycket på gamla föreställningar om rollfördelningar, men det bröt ju upp lite grann på ett spännande sätt, men utmanar ju också och därmed suddar ut kommunikatörens roll i det faktum, för att det är ju snarare så att det finns en högre relevans att det blir ännu mindre intressant att prata med en PR-person via Twitter, liksom, utan då vill man ju verkligen ha direktkontakten.
Så det är väl en faktor. Sen har ju journalister fått förhålla sig till att det har ju varit under en period då jag bland annat föreläste tillsammans med journalisten Anna Lindberg, där jag kunde bjuda på mitt perspektiv över att jag råder mina kunder till att vara i de digitala plattformarna för att synas i relation till journalistiken. Och Anna som journalist kunde bjuda på sina perspektiv över att, men ojsan, nu har jag intervjuat samma person 3 gånger. Varför då? Jo, för att den här personen var väldigt aktiv och dessutom politiker var det då också. I de digitala kanalerna. Det här är ju, vi har alla behövt omvärdera våra egna roller i relation till de nya kanalerna. Eller hur, Cecilia? Absolut. Ett sånt tydligt tecken är att jag har ju träffat på Britt på flera konferenser som handlar om journalistik. Det är liksom inte, det är inte ett problem, utan att vi har på något sätt, publiken, om vi ska kalla den för en publik, så är ju den, vi ska försöka nå samma människor och vi har våra olika uppdrag och våra olika vinklar, och det är bra att vi kan lära oss av varandra och göra det transparent. Jag tror att det är bra för trovärdigheten för alla. Jättebra, hörni. Tiden börjar rinna mot sitt slut och jag kommer ju för faktiskt en av de första gångerna krossa våran tidsplan, trots att vi har haft en timme extra för den här sändningen. För vi har nämligen ett inslag till som jag tänkte försöka hinna med. Ja. Men det är så spännande det här samtalet. Jag tycker man bara sitter och lyssnar och det är svårt att bryta det lite grann. Så. Sak bara då. Det som vi, jag menar, en viktig del av den nya journalistrollen har ju handlat om att vi ska bli bättre på att ha dialog med vår publik. Och där inser ju vi, och jag pratade nyligen med Ekot, där inser vi att de, framförallt Ekot har upplevt, säger de, att det inte, även om de säger att de vill prata med människor, så är det fortfarande, det handlar fortfarande om en omställning gentemot publiken, att människor ska få en vana och veta att de kan höra av sig direkt till Ekot, för det har man inte haft en vana vid. Så att de måste jobba väldigt mycket på att säga att vi vill verkligen prata mer och vi vill att ni ska höra av er och lyssna. Så att den utmaningen är lite grann dubbel. Och det är lite intressant att höra, för att det finns olika typer av journalister med olika uppdrag. Men kanske framförallt just public service, nyhetsmedier har varit väldigt... har varit långt ifrån, vad ska man säga, sina lyssnare. Också när det handlar om tonfall och tilltal, vilket gör att det är mycket som måste ändras. Och det här med relationsbyggande tror jag är enormt viktigt. Samtidigt som vi fortfarande ska ha vårt liksom journalistiska, alltså vår ryggrads integritet. Och inte, alltså man behöver inte bli kompisar med alla. Och umgås privat bara för att man kan ha en bra dialog, transparent dialog professionellt. Nej, men absolut. Jättebra, hörni. Jag hoppas att vi kommer kunna återkomma bland annat till medieormen senare. Ni är välkomna att höra av er. Vi finns ju där, som sagt, länken, och på Twitter heter medieormen eller Cecilia Djurberg. Så det är bara att babbla på. Och fram tills dess så kan vi titta på medieormens webbplats med mycket bra information. Tack så hemskt mycket för det här samtalet. Tack så mycket. Vi ska då under 2 minuter titta på en liten film, för att vår nästa gäst är inte gäst live, utan han kunde inte komma, så att vi gjorde en liten webbintervju med honom. Och här finns han. Nu ska vi se om det där spelar upp. Ulf Seimer som pratade om sociala medier i företag, business to business, och eller filmproduktion, bruksfilmsproduktion. Nu ska vi se om det här funkar. Våra första föredragshållare i SSMV, tror det var ungefär 2010. Och vi pratade video och sociala medier. Välkommen Ulf, kul att du kunde vara med på det här viset på vårt jubileum. Tack så jättemycket, Bengt. Tack.
Ulf Seimen heter jag, jobbar på Induo och den 30 mars är det dags för webbinar på SSMV. Jag kommer att prata om sociala medier i B2B och med lite fokus på video och bruksvideo. Ni har jobbat vidare på samma sätt som ni gjorde innan, ni har utvecklat det. Vad tycker du att du har lärt dig de åren som har gått sedan dess? På vilket sätt har du lärt dig om användningen av sociala medier och video tycker du? Nej, men man lär sig genom att använda sociala medier vilka typer av kanaler som fungerar och hur kanalerna fungerar. I början då när jag var med 2010, då tror jag att det här med sociala medier var så pass nytt att man kanske fokuserade ganska mycket på tekniken och att man i början i alla fall jobbade med att publicera samma sak på samma sätt fast i olika kanaler. Nu tycker jag att man får se vilka kanaler man får bäst återkoppling i, vilka kanaler som funkar bäst för olika typer utav budskap och sen sprida sina nyheter och budskap lite grann i de kanalerna, dels där kunderna finns och sen försöka att sprida den typ av nyhet som passar i respektive kanal. Och sen får man också tänka till att fokusera på ett par stycken och inte fokusera för brett i för många kanaler. Huvudspåret för oss är väl fortfarande egentligen vårt nyhetsrum där mesta av våran publicering sker och där vi använder oss av YouTube som ett bra publiceringsverktyg för video och LinkedIn använder vi. Men vi använder det inte för flitigt. Det känns som att det vänder sig ändå mot professionella användare. Vi vill inte på något sätt spamma ut för mycket heller, utan det gäller att vara selektiv och välja vad man berättar och hur man berättar det. Och LinkedIn känner jag spontant att det är en mer professionell nivå. Man berättar kanske om epokgörande saker eller milstolpar, medan vi använder Facebook då som kanske att kommunicera lite mer avslappnat och lyfta andra nyheter. Så det känns som att jag utgår snarare ifrån vilken typ av händelse det är jag vill kommunicera och sen så väljer jag kanalen utifrån det, så att jag väljer Facebook i vissa fall och LinkedIn i andra fall. Ni jobbade ju på den tiden väldigt mycket med video. Och det var väl en av huvudpunkterna i det du pratade om var just bruksvideo. Hur ser ni på intern videoproduktion idag? Jobbar ni på samma sätt? Har ni förändrat det? Vad är era lärdomar? Vi jobbar väldigt mycket med video idag fortfarande. Jag gjorde någon slags statistik sammanställning i förra veckan på det här för ett annat ändamål. Och jag kan se att vi har ungefär, om vi säger att vi skulle ha en säljare som pratade om våra produkter 8 timmar per dag. Om vi säger att videon motsvaras av en säljare som kommunicerar om våra produkter, då skulle den här säljaren behöva jobba 37 veckor om året, 8 timmar om dagen, för att komma upp i den visningstiden som vi har på YouTube. Så att jag kan säga att vi har väl nästan en heltidstjänst som står och pratar på produkter framför kameran, om man ska se det så. Vi har väl försökt att förfina tekniken och göra, vad ska jag säga, professionell bruksvideo på ett sätt. Vi har jobbat med ljussättning och sånt, men vi har fortfarande, om vi skulle säga att inköpspriset på våra kameror och vår utrustning här hamnar kanske på en 8-9 tusen kronor allt som allt, och det är liksom den nivån som vi har ambitionen att hänga kvar på. Har ni kvar era metallgalgar och diffusionsfilter av inslagsplast? Det här är våra väldigt exklusiva filmstrålkastare. Då, en halogenlampa med 500 watt i. Lite galgar från kemtvätten, lite byggplast. Nej, men vi har köpte en green screen på Kjell & Company. Den kostar 1000 spänn ungefär. Då kan man få vilken bakgrund man vill. Och sen har vi har faktiskt hembyggda belysningar fortfarande, men nu utgår de ifrån lågenergilampor och lite mer professionella diffusionsgrejer. Men visst, det finns
gör det själv element som ja, svarta pappersbitar som får ljuset att falla rätt och sådär. Så Sattel Easy Proof, ett IP69K klassat radiomodem. IP69K innebär inte bara att modemet är vatten- och dammtätt. Det innebär också att man kan spola det med till exempel en högtryckstvätt. Det är en otroligt välanvänd första kontaktvägen för ganska många. Och det svarar på många frågor och ger fortfarande ett bra intryck av företaget. Så att det fyller absolut sitt syfte. Och det finns ingen ambition för oss alls att dra ner på takten, utan så mycket vi kan och hinner så jobbar vi med video framöver också. Mm, bra. Jag funderar lite på det här med att när vi började med sociala medier så var det var så nytt och det var så en disruptivt sätt att kommunicera. Det ändrade allt. Mm. Är det så att vi på något sätt har gått tillbaka? Att idag snarare har vi fått en syntes av gammal kommunikation och ny kommunikation, och vi kanske ska sluta tala sociala medier och snarare... Ja hörni, det där gick ju inte så jättebra. Ni får titta på den på YouTube sen. Helt enkelt. Så. Jag twittrar lite. Ja, det är bra. Det är bra. Men det var ungefär vad vi hade att bjuda på. Jag tycker det är intressant med intervjun med Ulf Seimer. Ni kan gå och titta på den efteråt. Ni får länken i utskicket, men ni får inspelningen också. Men det betyder att vi faktiskt har kommit till slutet på den här sändningen. Vilket har varit jättespännande. Och det var roligt att ha med dig Britt. Verkligen kul att få den här genomgången av vad vi egentligen varit med om. Mm, det är bra. Det är det bästa med den här tiden på året. Ja, precis. För när vi reflekterar då kan vi lära framåt. Ja, vi behöver pausa i det ibland. Precis. Och absolut. Nu fick man ju chans att fundera på hela 5 år. Det är ännu lyxigare. Ja, men precis. Men vi kommer fortsätta i tanken. Vi har redan bokat några föreläsningar för våren. Vi kommer att prata om e-lärande. Vad händer med de stora mockarna, alltså stora onlinekurser? Vad händer inom e-learning? När alla i hela världen kanske har tillgång till undervisning från de mest prestigefyllda universiteten. Det är en otroligt spännande utveckling. På många synvinklar, inte minst från ett globalt demokratiperspektiv. Och det kommer ganska snart. Jag kommer skicka ut inbjudan. Jag tror att det var slutet på januari eller början på februari. Så att vi ger inte upp bara för att jag har nått 5 år. Men tills dess så får ni ha en riktigt god jul. Och så ses vi förhoppningsvis efter jul. Mm. Tack ska du ha. Tack själv. God jul. God jul.